är en av de starkare låtarna på skivan faktiskt. Jag gillar det här början med, det är som ett skönt plinkande, om det nu är elpiano som Bernt säger, det är härligt, och så kommer trummorna insmygandes där. Jag tror inte det är Peter Criss, men det har mindre roll egentligen. Och sen kickar den här tuffa gitarren in och spelar med elpiano. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, nu ska vi Let Me Rocka oss allihopa här nu. Eller hur Bernt? Jag är så chockad här att jag kom av med här vid starten. För du har ju pajat och larvat dig fan flera gånger här nu varenda gång. Så att jag har ju använt den som introduktion. Har du skämts för de där introduktionerna som du... Nej. Men jag tänkte jag måste testa någonting nytt. Och då testar man att vara jätteseriös. Jag har ju klippt håret också till Daniel. Förlåt Daniel. Men det vart så. Helt plötsligt så fick jag gå på en arbetsplatsintervju. Ja, men vi har inte det där. Du är så mycket yngre än oss då. Ja, men titta får ni se här. Det här är... du ska få veta en hemlighet. Jag har aldrig haft långt hår. Jag klarar inte av att ha så här långt hår heller. Bernt har ju bästa håret i poddindustrin. Bernt har haft långt hår. Ja, men du ser vilken kvalitet på håret. Jag fick beröm. Ja, men alltså det är tjockt. Välkommen till ett nytt avsnitt av Hårpodden. Där vi pratar om 60-plussares hårkvalitet. Ja, det här är bra grejer och det är liksom, det står lite för sig själv. Det står rakt upp där. Nej, vi ska prata om Let Me Rock You, och det är ju en gammal gubbe som har gjort den här skivan. Ja, då var inte så gammal. Vet du vad, Marco? Ja. På den här så har han precis testat håret, har du sett? Ja, han ser stilig ut. Ja. Den finns ju med två bilder. Den där ser konstigt. Han ser ut som han har botoxat sig där. Och botox var väl inte vanligt? Nej, det var väl innan. Ja. Hade ryssarna kommit på botox innan 82? Fast det var ett nervgift, det var ju ett annat. Ja, just det. Då gasade man ihjäl folk. Men den här är ju utgiven faktiskt med 2 framsidor i Europa. Den som jag har är ju samma som... Nej, inte i Europa riktigt. Jo. Nej, ja. Det sägs om man går in på de här ställena så är det första hand kom den i Japan med den där botox-facet och den andra sidan i Europa. Den här som jag har, det här är en vanlig europeisk. Ja. Den är från Hamburg, så den är tysk. Ja. Han var stor i Tyskland. Ja. Jag har även en holländsk utgåva, men båda har den här framsidan. Men en gång i tiden, för länge sedan, innan jag sålde min samling 1986, då hade jag den här med den japanska framsidan. Då. Ja, okej. Men den japanska som jag har, den har ju den. Har du den framsidan också? Ja. Ja, vad konstigt. Då finns det inte en framsida där det är liksom en stad som är... Jo, ja, det finns det finns det också. Ja. Det är en japansk utgåva. Jag vet inte vilken, men det är en av dem i alla fall. Så att för den som vill... Han så bra i sådana för att han behövde göra tror jag inte. Nej. Det tror du inte. Nej. Det tror jag men det man kan säga är ju att alla omslagen är väl sådär. Ja, det kan man säga. Den han tittar lite snett ner i toaletten, hur såg avföring ut idag? Den är bra. Den botox är inte bra på andra sidan. Han ser konstig ut där. Bra? Ja, jag vet inte. Jo, den andra är bra. Man ska alltid titta ner när man har gjort nummer 2. Hur ser färgen ut idag? Sånt där. Det hade varit Diana Ross eller någon där på framsidan som har tittat lite snett neråt. Det hade varit snyggt. Men Peter Criss utan smink. Det ser ut som en farbror som ingen vet vem det är. Men har inte Diana Ross ett sånt omslag förresten? Hon har det där utvikbara där man, jag vet inte, typ 80. Man kan vika ut henne. Då om du viker ut henne får du hela, Bernt vet väl, han som är lite... Jag kan gå och hämta den. Men det är väl beige det också, har för mig. Ja, men det är ändå snyggare och så kan du vika ut det och så, du kan pilla på lite mer. Vill du hämta det, Bernt? Nu? Ja, ska du gå för första gången få gå och hämta en skiva? Jag får aldrig hämta någonting. Nej, gå och hämta en skiva då. Så, för första gången så ska du gå och få hämta en skiva. Vad hette den där låten som var på den där som var så bra? Upside down.
var det den? Ja, han säger Ja, nu kommer han att hämta en helt annan skiva än jag tänkt på. Vi är skeptiska Vi får se. här. Vi får se. Nu ska vi se om det är den jag tänker på eller om det är någon annan. Vad hittade Bernt i arkivet här nu då? Äntligen får jag titta i ditt Äntligen arkiv. får du ta fram arkivet. Ja, det är den där jag tänkte på. Och så vik ut den. Nej, det var inte den jag tänkte. Ja, kolla nu när man viker ut, då får du hela... Oh! Ja. Och så på insidan är det också någon sån där... Vad är hon då? Är hon naken då? Nej, men det är så, jag tycker det var lite nästan, det är nattliv. snyggt format och där. Ja. Det kunde Peter Criss ha gjort, men det var Det är för dyrt. lite, The Runaways hade ju en sån. Jag kan hämta den också. Nej, det behöver inte hämta den också. Peter Criss kanske var inspirerad utav det där omslaget. Så kan det vara. Ja. Det vet vi inte. Det var en dålig designer, man snor någonting som finns redan. Och... Fast, Nej, inte riktigt. Diana, det slår ju högre. ja. Ja, det är ju den här svartvita känslan som lyfter det lite och blir lite exklusivare. Ja. Men den här skivan vi ska prata om, det är ju en fortsättning på den här storsäljaren Out of Control som kom Out of Control som kom 1980. Som tyvärr varit en kommersiell besvikelse för att vi var ju inte riktigt mogna, du och jag Bernt, att lyssna på den här skivan då. Nej. Så att det var ju en chock för oss. Du var inte mogen då, det kan jag inte tänka mig. Jag var 19 år, jag skulle träffa Kiss. Då är hormonerna överallt på det. Allt sånt där. Nej, du var inte mogen för den där skiva. Gubberock i sitt finaste ytterst. Nej. Så att den där vart ingen kommersiell framgång överhuvudtaget. Och det vart en stor besvikelse. För vem? För fansen. Och inte Peter för Criss. mig. Och ja. Då vart det. Nu pratar jag då. Ja. Inte det här när vi spelade in avsnittet Hello High Water med Peter Criss. Då satt vi ju alla och tyckte att den var bra. Men då hade vi ju följt med och blivit äldre än vad Peter Criss var på den här skivan. Ja, men jag tror att efter man har hört hans soloskiva 78 så var man lite mer öppen för den här Out of Control och den här skivan. Innan 78, alltså om man var med i matchen då, 78 och fick höra Peter Criss, då tror jag man fick en smärre chock. Ja, då fick man en smärre chock och det här var ju då var ju Out of Control ännu smärre chock. Och sen kommer den här Let Me Rock ju som en så stor chock så att jag måste bikta här och säga att när den här släpptes 1 juni 82 så har jag aldrig ägt den. Är det därför jag har 4 stycken ex? Ja, du köpte mitt ex också. Ja. Jag har aldrig ägt den. Jag har aldrig varit intresserad av att skaffa den. Jag har lyssnat nog på den när man kunde ladda ner mp3-er och grejer och så. Ja. Då har jag laddat ner den och lyssnat några minuter och kom fram till att det var ingenting för mig. Men jag tror ändå att den här har kostat att spela in. Nu är det så trist med musikbranschen att de berättar ju aldrig vad plattorna kostar att spela in eller hur mycket pengar de spelar in. Ja. Det är inte som med film, där kan de säga att den här filmen kostar 2 miljarder att göra och den har spelat in 7 miljarder. Ja. Nej, men han hade ju fint. Först och främst hade han ju tillbaka då sin vapendragare Vinnie Poncia. Ja, det man får säga är ju att de har ju verkligen satsat på den här skivan, ser ut som initialt. Och tagit in Vinnie Poncia som vi vet gjorde till exempel Dynasty med Kiss och Unmasked. Ja, men han hjälpte ju till då först med Peter Criss på Lisen. Ja, där var han ju också, precis. Sen avpoliterade han lite Peter Criss där. Eller om det var Gene och Paul som avpoliterade, det vet jag. Men sen också om man kollar på så, det känns ju som att det här är en skiva där man har sagt så här, Vinnie Poncia har sagt så här, du Peter, fokusera på sången så fixar jag fram lite låtar som du kan sjunga. Och då har han ju tagit in några klassiska Kiss-relaterade namn som Brass Ballard, som vi alla vet gjorde New York Groove. Yeah. Och senare God Gave Rock and Roll to You. Så att han är ju inne här och flera andra kända. Du har ju Vinnie Vincent är ju här. Fast han hette ju, vad hette Vinnie Vincent Cusano. Han var italienare. Adam Mitchell var ju också med på den låten. Och så har du ju en Gene Simmons-låt. Så att det känns ju som att initialt tänkte de, nu ska vi satsa på den här skivan. Så att, och det fanns ju en stor hit på den här skivan. Feels like heaven. Nej, det fanns en låt som blir en jättestor hit. Men inte med Peter Criss. Vilken är det då? Det är Tears. Vad blev den hit med någon där? Den vart en topp 40-hit med John Waite 1984. Oj, så sent. Ja.
I guess I'll never see the light. You turned another stone, and he makes your wrong seem right. On some different wavelength, somehow he brings you more. Sweetheart, tonight I know for sure I'll see those tears, the damage they do. You're breaking my heart, those tears, and I'll cry over you. Can we make a new start? Of all the girls I've had at my knees, you're the only one who could bring me to these tears. Men han gjorde rättvisa till låten. För att inte Den måste jag ha. Den tror jag vet inte om jag har hört den. Nej, han har ju gjort så här balladrikande musik. För att han kommer väl från någon A&R-band har jag för mig. Någon stort A&R-band. Den killen. Vinnie eller? Nej, det är inte Vinnie Poncia. Den här John Waite. Ja. Ja, för att han kommer ju från sådana där band. Så han har ju mycket balladkänsla. Och han hade ju andra hits som är liknande som den. Ja. Hoppas Vinnie fick en slant för det då. För det är han som Det skriver. har Vinnie fått. Vinnie vart glad. Då var han glad. Minst en 50-öring för att något ex måste den ha sålt. Men på den tiden fick man väl rätt så bra. Ja, det tror jag. Om det är topp 40 så är det ju rätt så bra. Ja. Vi pratade ju om att den aldrig gavs ut i USA. Nej, vi har inte kommit det, för det var utanför sändningen vi pratade om. Ja, förlåt. Det där att det jag har hittat information om, det är att den här släpptes då 1 juni 82 via Casablanca Records. Mm. Men att det var en internationell release som man satsade inte på USA. Nej. Och att amerikanerna då fick ta in skivan som vi fick göra med till exempel Amerikapressade skivor. Som du gjorde med After Soundboard när det blev blåst på 500 spänn. Ja, just det. Den har kommit förresten. Jag har inte öppnat lådan. Nej, jag hämtar den idag. Men det är ju det att du hade ju samma med den här Partners in Crime-skivan. Vad heter den? Killers. Ja. Killers-skivan där. Ja. Den är ju också sån som aldrig kom i USA, som amerikanerna fick importera själva. Och Bernt har sett till och frossat den marknaden, har jag förstått. Jag har några stycken. Ja, men du skickade ju till USA. Ja, men det gjorde jag, herregud. Ja, det har du berättat så stolt om att jag gödde amerikanerna med Killers. Fan vad jag skickade plattor. Ja. Jo, men det stämmer, det har jag faktiskt gjort där det begav sig. Men för det är en sak jag sitter och tänker på här nu med. För vi har ju både Killers och den här kom 82. Ja. När var det som Casablanca och Kiss var osams? Var inte det i det här häradet? Du skulle ha haft med... Det är den här vevan, det blir de här gubbarna och alltihopa man ska hålla på att lämna. Eller om det är precis året innan för att man är så besviken på alltihopa. Och vad heter vår vän Bill O'Coin som är borta så länge, hade blåst dem. Och han satsade mer tid på Billy Idol som Ace Frehley grät att han lägger ju ner mer tid på Billy Idol än på oss. Det finns en koppling till Billy Idol på den här skivan. Vi tar den när vi kommer till den låten. Ja, det kan du ta. Men den här skivan då, den fick amerikanerna först albumdebut 98 på CD. Enligt den faktor. Det är den, och de källor jag har hittat, det är Discogs, Ultimate Classic Rock och sånt här. Så att nu har vi gått på deras källor, och för jag är ingen skivsamlare, så att vi får hoppas att det är rätt att de fick vänta så länge. Annars lär någon säkert höra av sig till oss och ha synpunkter. Ja, men det gick ju att få tag i om man ville ha den. Så att man kan få ta på. Men som ni sa där, så var det ju häftiga gubbar med. Du har ju Toto-gubbarna också, det får du inte glömma. De var med, bröderna där. Är det Farragher eller vad de heter? Är det de? Nej, det är de här, vad heter de där? Jag kan inte namnet. Jag kan inte Toto-namnen. Vad heter de? De spelar ju Gura. Ja, men det är Lukas där och gänget. Det är Steve, vi ska se. Jag har alla namnen här då. Peter Criss på sång och trummor. Vinnie Poncia. Ja. Jo, det är så han själv har sagt att det står. Ja. Inte mycket. Han kanske satt med dem där. Ja, precis. Ja. Det är också trumma. Afrikansk. Ja. Vinnie Poncia, producent, körsång.
Och han har ju då producerat Chris första soloalbum 78 som ni sa. Kiss Dynasty och Unmasked. Och han avpoliterade ju Peter Criss lite på Dynasty Unmasked. Eller om det var någon annan som gjorde. Sen är det Gene Simmons, låtskrivare och körsång. Och han skrev den här fina låten Feels Like Heaven. Feels like... Det är lite ovanlig sång för att vara Jeans det där. Det ska ju vara mer Fits Like a Glove eller Har ni hört demon på den där? Feels den Like hårdare Heaven? då? Den är jävligt snuskig. Jag tror Bernt ska gilla den. Vi måste lyssna på den sen. Okej. Mot slutet är det ganska spännande textrad. Sen är det Vinnie Cosano, din kära Vinnie Vincent med låten Tears som blir en hit med en annan då. It's only tears. Steve Stevens, gitarr och låtskrivare. Känd från Billy Idol. Stort burr, väldigt, väldigt kort. Jag tar det nu på en gång. Han ihop med Billy Idol blev nominerade till vad då? Årets fiasko. Årets artist. Nej. Grammy? Nej, det här som Kiss blev invalda till. Rock'n'Roll Hall of Fame. Just det. Både 2024 och 2025. Jag vet inte om de blev invalda. Det har jag inte hunnit. Ja, han borde ju vara det, Billy Idol. Sen kommer ett känt namn. Steve Lukather. Yes, Mr. Toto. Det är gitarrmedlem i Toto. Toto. Eller som i Sverige, Toto. Ja, Toto hästen. Toto. Mike Landau, gitarr. En sån här session-gitarrist som hamnar i studion och sånt där. James Newton Howard, keyboard och synthesizer. Vänta. Nu, filmgubbe. Ja, nu ska vi få ihop det här. Rosanna Arquette. Låten Rosanna som Toto gjorde handlar om Rosanna Arquette. På den här plattan så är det Steve Lukather från Toto och James Newton Howard. Som sen gjorde filmmusik och som är gift med Rosanna Arquette. Jävlar, där fick jag ihop det. Rosanna Arquette, hon hade ju mycket snyggare syster. Vad hette hon? Ja. Det är snyggare. Hon hade Ja. Okej, ja. Men då går vi vidare här nu. Tack för den, Bernt. Ja, varsågod. Den där bjöd jag på. Nu kan du vara nöjd. Jag fick en guldstjärna där. Patricia Arquette, det är hon man vill säga. Ja, Russ Ballard kommer ni komma ihåg här nu då? Fantastisk låtskrivare och albumutgivare. Han gav ju bort alla sina bra låtar och så behöll han skräpet själv. Men jag vet, han släppte ju en ny skiva bara för någon månad sedan, Russ Ballard. Där han hade då en skiva nya låtar och en skiva där han har spelat in sina gamla klassiker. Och där kan du ju då gå in och lyssna på God Gave Rock Roll to You med. Och nyinspelning och New York Groove. Men ingenting från den här skivan tog han med. Nej. Det kom upp en sån här pling till mig. Nu har din artist som du följer, Russ Ballard, släppt en ny skiva. Följer jag honom? Det hade jag tydligen klickat i en gång där. Var följer du honom någonstans? På Spotify. Jag brukar klicka i på artister jag tycker är roliga. Så att man Sen är det Bob Shaper, det är ljudtekniker och medproducenten. Michael Brown, gästtrummor. Inte huvudtrummor, han gästar på trummorna. Betyder det att han får sitta bredvid och trumma på trummorna? Och sen har vi Dennis Convoy som gästtrumma till höger och den andra gästtrummar till vänster. Sen ser ni skeptiska ut och ser att det är de som spelar trummor. Jag ser ju det på era ansikten att ni litar. Men så är det. Peter Criss trummor. De andra är gästtrummor. Okej. När man pratar med folk som har lite intresse kring det här så är de inne på att det var ju så att Vinnie Poncia sa till Peter Criss att sjung. Trummorna löser vi på annat sätt. Och så var det ju även på tidigare med Peter Criss. Han spelar ju inte så mycket på sin soloskiva 78 heller. Utan, han koncentrerar sig på det han är bra på. Ja, han är ju nästan bättre på att sjunga än på trumma. Vid det här laget i alla fall. Det är inte Winterland 75 när han var grym. Utan nu är det sången som är bäst. Då var han ju med i tiden. Då var han ju häftig. Ja. Det har vi ju sett det. Om vi går och tar in då på förpackning. Hur det såg ut och hur den lanserades och alltihopa. Så lanseringen var ju konstig för den kom aldrig ut i USA. Vad tycker ni om omslaget? Vi satt och muttrade lite här i början.
Men han ser ut som han precis har varit och tvättat håret och det är väl trevligt. Eller så har han spelat trummor och är lite svettig. Jag tror han har varit och duschat. Det var Alltså, du tror, okej. Efter trumspel. Men om man jämför med hans tidigare, 78 är ju en klassiker och den men den är ju soloskivan. svår. Ja, den är ju svår att slå. Ja. Men den andra har de i alla fall hyrt in någon som ritat omslag på den här Out of Control. Nu känns det som att de har fotat i badrummet och så bara plocka ut några random Han tog en shots. selfie. Nej, mobilen fanns ju inte på den tiden. Nej, men det... Så han kan inte ha tagit en selfie. Jag måste ju säga, jag tycker att jag skulle tycka det är ganska bedrövligt omslag. Tycker du det? Ja. Ja. Men det roliga är att... Om du ska sälja några skivor, vad säljer du på den där skäggiga gubben med ring i örat? Titta här, Nej, han är glad. Ja, han är glad. Ja, det är bra. Ja. Men Men nej. den finns ju med här staden i japansk version med en Ja, stad det är med lite något blåaktigt kallt ljus och så en stad med lite häftiga grejer. Den är inte bättre. Nej, Tycker den du är det? totalt värdelös. Jag tycker den är Alltså, något bättre. Han är så stygg på den där omslaget så oj. Men jag tycker den mexikanska varianten är nog bäst. För där har en undertitel. Ex-batterista Kiss. Ja, det är ju det man För då ska förstår sälja. man vem det är. Ja, Monsieur en liten förklaring. Ja, ex-batterista. Det tycker jag är grymt i sådana fall. Ja, det är bra. Men det här, då, på grund av autokontroll dåliga försäljning så kom den aldrig ut i USA enligt det fakta. Alex kan ju slås på fingrarna och säga någonting annat, men det är den fakta vi har. Han får Och det. de fick vänta i 16 år när den fick CD-lansering som vi sa. Och förpackningen har vi sagt att den är lite si och så. Det är väl inte så mycket att säga. Nej. Men har den kommit som nyutgåva så har den kommit som en remasterad i Japan 2020. Ja. Och sen de här Rockologist vinylutgåvor 2021. Ja, det är det mest omtalade för att det var ju stort. Den får vi inte prata om. Det är Nej, den läskigt. får man inte prata om. Det var ju stort pådrag och det var ju den här Kiss-fantasten. Jag kommer inte ihåg vad han hette, men han höll ju på lite med Men den såna- är snyggt förpackad. så Ja, fan. nej, men han har en snygg färg på någon av LP-skivorna vet jag Det också. finns Där. många färger på den där. Han hade gjort- färger. Och den här Rockologist, det är ju egentligen ett Kiss-fan. Han hade gjort samma sak med Ace Frehley några år tidigare med någon av hans skivor. Okay. Och så han har gjort någon deal där med Ace Frehley att han skulle signera skivorna. Och han fick väl en slant för det var inga problem. Och så ville han göra samma sak med Peter Criss. Att han ville ha en deal med Peter Criss att han kunde signera de här skivorna och sälja. Men det var inte Peter Criss så sugen på. Nej, Och då blev den här Kissologist sur och så gick han ut i en podcast. Vi hade ett avsnitt på Kiss FAQ, det är borttaget nu. Men han blev ju upprörd och sur och sa lite för mycket. Och då katta Peter Criss, eller framförallt hans fru jag förstår. Så att Gigi, vi ska inte ha någonting att göra med den här Rockologist. Så sen då när den här Rockologist skulle sälja de här skivorna han hade ju precis satsat ganska mycket pengar på det här och skulle sälja dem och ville få dem signerade. Då sa ju Peter Criss på alla konvent, ja men jag signerar allting men inte de där Rockologist-skivorna och den här boken som Bernt nämnde innan av Lydia Criss, det vill han inte heller signera. Det tycker jag är tråkigt för det är ju mycket fina bilder på honom i den. Det är ju jättetråkigt. Det är en bra bok. Ja. Men om vi sen pratar om den här mer, att det kom en singel från den. Och det är den här superhitten Tears. Och Jealous Guy på B-sidan. Ja, jag skulle säga att det är ju en superhit på baksidan. Jävlar i min låda. Jag är inte med honom. Ja, vi kommer till den så småningom. Nej, Bernt, det där köper Ja, vi får se. Men Tears blir ju inte en hit med Peter Criss utan med den här andra gubben sen då. Den här skivan kom ju en tid när Kiss inte var heller bra. Ja, de var bra men de var inte populära. De hade inte släppt Creatures än. Jaha, okej, du tänker så. Ja. De är inte bra här. Det vet vad som hade kommit. The Elder och sen Killers. Kortklippta frisyrer och fula som fan. Vänta ett tag nu, Marco. Ja. Nu måste jag få säga en sak här. Jag har precis suttit och skrivit lite grejer om år 1980. Ja. Men 80 är 80, det är inte 81, 82. Vänta här nu, i synnerhet om Skandinavien-turnén och de presskonferenser som jag och Anders Tegnere var på. Där Paul, Ace och även Gene säger det kommer en skithård platta och den kommer i april 1981. Ja, men det vet vi att det inte kom. Nej,
Jag vet att den inte kom, men det fanns ett koncept. Och det fanns ett koncept. Men det här var dåliga Kiss-tider, Bernt. Ja, men vad fan. Jag måste bara säga att jag tyckte Killers, de låtarna gillar jag på Killers. De är bra. Partners in Crime, jätteskön. Nowhere to Run är ju superbra. Typiska Nej, jättebra. Jag vill inte sjunga dem. De hade aldrig kommit på en riktig skiva. Oj. Nej, aldrig. Släpper man inte All American Man på en riktig skiva, då släpper det var ju också en miss. Då släpper man inte Nowhere to Run eller Partners in Crime. De kvalificerar inte in till det. Ja, det är fina låtar. Ni Kiss-fan där ute, ni vet ju att Nowhere to Run är ju jättebra låt, eller hur? Det är så många som inte kvalificerar sig till riktiga skivor där. Nej, men då pratar vi om den här skivan egentligen. Så att men det gick ingen bra det där. För att Peter Criss, den här Out of Control som jag pratat om, den gick ju inte så bra, fast vi tycker om den idag, så gick den inte bra då. Nej. Och så att skivbolaget var lite snea på Peter Criss, och de fortsatte att vara snea efter den här lanseringen också. Så att det gick ju inte bra där heller. Så sen vet inte jag vad Peter Criss fick dålig självförtroende och harvade med andra sidoprojekt hit och dit. För de får väl en knäck på alltihopa. Då får man gå in och lyssna på Alex Bergdahls poddar om kattens alla 9 liv, som jag har för mig att de heter. Där förstår man, för att det här var ingen rolig tid för Peter Criss överhuvudtaget. Och han hamnar ju under den där piren och alltihop. Och var det sen han kommer han som påstod att han var Peter Criss. Fy fan, vilket jävla tjabbel egentligen. Fy fan. Vill ni att vi ska gå ut på skivan? Det tycker jag. Det brukar vi göra. För vi måste ju veta vad det är vi pratar om. Vi kan inte bara sitta här och svamla. Nej. Ska vi eller har ni någonting mer ni vill säga innan vi går in på skivan då? Första låten. Jag kan säga bara en sak. Det är en jättebra skiva. Alla låtarna är bra. Så, nu är jag klar. Vad var det där? Alla låtarna är bra. Du spoilar ju alltihopa för alla här nu. Men förlåt. Spoiler alert kan man säga innan. Ja, teaser alert. Vad heter spoiler alert? Ja. Triggervarning då. Jag får hitta på något annat att säga. Ja, vad kul att du gillar den så bra. Det ska bli intressant att höra. Ja, ska vi höra på första då? Ja. Är ni redo? Ja, vi måste höra. Ja, då kör vi. Vad hette den där snöfilmen? Snöfilm? Det som Disney hade. Jaha. Let it go. Let it go. Det är inte Snövit. Det vet jag. Det är inte Snövit. Det är Frost. Frost, ja. Jag har ju suttit och tyckt att det här var en bra platta. Ni vill bara sväva iväg här nu. Ja, vi är lite borta. Nu är Let it go. 4,05 är låten lång. Ja, det är Let it go. Ja. Och vad tycker ni om den? Jag började och Bernt verkar vara over the moon. Men jag kan börja. Jag tycker att det här är en av de starkare låtarna på skivan faktiskt. Jag gillar den här början med det är som ett skönt plinkande. Om det nu är elpiano som Bernt säger. Det är
härligt och så kommer trummorna insmygandes där. Jag tror inte det är Peter Criss, men det spelar mindre roll egentligen. Och sen kickar ju den här tuffare gitarren in och spelar med elpianot. Tycker jag är ett coolt intro. Gitarrsol på den här är ju rätt kort men halvskönt. Trummandet tycker jag är aningen trist. Det är ju lite av sin tid. Lite disco var väl nästan dött vid den här tiden, men det känns som ett disco-beat. Man spelar med basgången och på basgitarren mycket. Bakgrundssången är ju rätt häftig. Här har de ju återigen tagit in kvinnor till bakgrundssången och det har man flera gånger under skivan och det tycker jag tillför någonting. Det är som härligt. Och sen är det ju ett skumt instrument här och där som är ganska begravt i mixen, men om man lyssnar under solo till exempel så lyssna noga där om du vill höra ett konstigt instrument, för då tror jag de spelar typ en sån här elektrisk xylofon. Jag tror det heter vibrafon eller någonting. Jajamän, du har också hört det. Ja, jag tänkte... jag tänkte... Jösses, vad är det där? Men den finns det. Så det finns lite smått och gott att lyssna på den här låten som är trevligt. Sen om man kollar innehållsmässigt, Peter Criss har inte skrivit låten, men den går ju verkligen i den ton som han har skrivit tidigare skivor. Nu är vi ju lite av Peter Criss-experter på skivorna, för vi har ju verkligen lyssnat in oss på några stycken nu. Och det är ju verkligen det här, det dryper av teman som vi känner igen. Alltså att jag är felfri och jag är lojal. Men ni andra, ni bara sviker mig och hugger mig i ryggen hela tiden. Okay. Men nu ska jag reda mig själv som en riktig kär. Ja, det låter som en politiker. Ja, nej, men alltså det temat som jag hittade i den här texten. Och det återkommer ju på tidigare skivor. Så jag förstår att han gillar om man fick texten färdig här. Ja, det här är precis vad jag tycker. Alla är emot mig och det är synd om mig. Nej, men jag skulle nog säga att det här är en bra disco-rocker och... börjar bra. Det börjar väldigt bra den här skivan. Så här får man ju upp hoppet. Ja, det är en fartfylld grej. Ja, jag tycker den är bra. Det var det när jag lyssnade på den här så första gången där efter att inte ha lyssnat på den. Så var det så här. Ja, fan, det här låter ju bra. Varför har jag inte lyssnat på det här förut? Men sen är det lite varning. Och jag förstår varför Bernt älskar den här skivan. Det kommer ju den här flaggan med Kikki Danielsson i bakgrunden. Ja, det är lite sånt. Ja. Här är Kikki. Och jag har lite svårt för det där. Man ska inte blanda Kikki in i rock'n'rollen. Nej, hon har ingenting där att göra. Du kan ju inte se Kikki läder. Byxor och sånt där. Kikki 85 i läderbyxor. Fast jag har ju hört Alexander Johansson. Han har ju en podd som handlar om precis de här grejerna. Och där måste väl Kikki få vara med. I Spandex-podden där. Läder och nitar och lite spandex. Ja. Nej, jag vill inte säga Lotta Engberg, vad blandar in henne i det här? Lotta Engberg var ju i läder en gång i tiden, det kommer jag ihåg. Och hon såg ju lite het ut på den, sen har hon ju blivit tantig efter det. Så att det... jag får vara hård. Ja, du är den hårda. Min röst. Fast du måste vara hård. Du har ju fast sällskap, så det är klart att inte du kan gå här. Ja, då måste jag vara hård. Där ser jag. Har jag det? Det hade jag ingen aning om. Men jag tycker den här låten är bra med lite varningsflagg att det blir lite för mycket tjohej och tjohej och så här lite glatt och sånt här. Men den kunde ha tävlat i Disney-filmen Frost, där Let It Go, som hon sjunger och lite glad och lite rockig, lite punkig variant utav Frost-filmen där. Så att det börjar bra. Jag tycker det har vi inte sagt, men jag tycker det låter ju bra. Alltså man hör ju alla instrumenten bra och så vidare. Ja, men det var ju förra skivan också att det var välproducerat. Så att som vi sa där i början, det är ju väldigt mycket krut han har lagt. Det är fina gubbar som han har bjudit in i studion. De har haft trevliga samtal och alltihopa där. Och gubbar och kanske delat på någonting och haft det trevligt och mysigt och kommit fram till bra resultat här på olika sätt. Och vad gillar Bernt om den här då? Tack för att du frågade, jag uppskattar det. Jo, förstår ni, den här låten drar igång hela det här batteriet. Därför att alla de här som medverkar, och de är ju många har vi kommit fram till, de ingår ju i Vinnie Ponchas
vad ska man kalla det för, hans gäng, de här som han plockar in när det är dags att... Studiemusikergänget. Ja, eller session musicians, eller Ja. hur det är talar man det? Session Du musiker. sa det. Session. Session. Det är som att säga Rosersberg när man inte är nykter, när man är nykter, eller när man inte är nykter. Ja. Skitsamma. Så att här till exempel så har vi den första låten, Let It Go, som är skriven. Fan, Marco och Daniel, nu kommer den alltid vara en del av Frost. Ja, Jag tänkte aldrig på att det var samma titel för Marco sa det. Jag har inte tänkt jag har på det. förstört det här. Ja. Men det jag skulle säga det var att, för det som är så fint med den här är att det är 3 stycken av hans studiomusiker som kör. Bröderna Farragher och sen Bree Howard. Och Bree Howard, hon var med på en platta redan 74. Det är ett tjejband som heter Fanny. Jaha. Ni får slå upp vad det betyder, det tänker inte jag berätta. Och så att här har vi liksom hela grejen. Och sen så har vi det som märkligt nog Daniel lyckades plocka upp, nämligen vibrafonen. Jag älskar xylofoner och vibrafoner, för det är ett härligt, i grund och botten så är det ett jazzinstrument, men man kan ha den till allt. Det var till och med det första instrumentet som jag lärde mig att spela Stilla natt på. Fast min xylofon, den var ju bara så här. Har du varit i jazzvärlden där med jazzpuder och allt? Nej, men en xylofon har vi alla haft. Den har du sniffat på? Ja, för fan. Okay. Och så lite trummor längre fram och sånt där. Men det tar vi inte nu. Så att jag tycker att det här är den här visar liksom vad skåpet ska stå. Den visar också på vad det är för slags kvalitet som vi kan förvänta oss. Så att nu är det bara att köra. Jaha, du har satt ribban här uppe redan. Att nu är det kvalitet som kommer. Ja, fast vi sätter ju inte betyg på skivorna. Det gör vi pratar känslor. Ja. Sen har vi den här febertermometern som går upp och ner. Där på tal om känsla. Marco Rovinen, hur ska de få tag på den här skivan nu då? Hur ska de kunna lyssna på de här låtarna? Ja, det är bara YouTube är ett av de ställen som gäller. Där har Peter Criss släppt den officiellt också. Jaså du? Ja, och det är ett officiellt släpp på YouTube. Det står Peter Criss officiell release. Jag har sett att han har släppt ganska mycket på sistone. De verkar väl liksom geara upp inför den här nysläppet av den här nya skivan lite grann. Så det kanske kommer till Spotify och sånt här, för att det skulle den gott och väl kunna göra, tycker jag. För just nu så bor den ju bara i våra CD- och vinylspelare. Ja, men alltså jag går ju alltid till min gamla favoritaffär från 90-talet, och det är ju Ginza. Där kan du ju köpa den på CD för 139 kronor. Ja, det var ingen stor. Du hjälper dem här. Programmet är sponsrat av Daniels val. Ginza är det rätta. Ja, men de är bra. De är bra. Var det 139 spänn på Ginza? 139 på Ginza. Varsågod Ginza, Daniel kommer. Så ni får väl sponsra Daniels framtida skivköp. Ska vi gå på nästa då, som är... Ja, nu blir det bra. En låt med Vincent Consano och Adam Mitchell. Båda Adam Mitchell känner vi igen från förra gången vi pratade om. Då var han ju på Eric Carr och Bruce. Han verkar ju vara jättepolare med Eric Carr och gjort mycket med honom. Så att han har ju gjort här, och Vinny är inblandad här nu. Så nu är Bernt lite våt om nosen. Får vi lyssna? Alltså så här. Då kommer vi få lyssna både på den versionen. Visst, Marco. Ja, vi ska ju lyssna på den fina andra versionen. Ja, bra. Tack ska du ha. Men vi börjar med Peter Criss här nu. Ja, okej.
jag måste direkt fråga Daniel, hörde du instrumenten? Hörde du dem? Nej, De du där får extra. berätta. Jag hörde piano, jag hörde Bernt som är keyboard. så entusiastisk Ja. här. Jag ska berätta vad jag hörde. Jag kom direkt att tänka på Bruce Springsteens Santa Claus is coming to town precis i Så början. bjällrorna där. Ja! Just det. Och så tänkte jag, det här måste jag tänka bort. Och så försöker jag tänka bort det. Och så kommer han tillbaks till den jävla Bruce Springsteen med hans Men det spel. kanske är en jullåt det här. Ja, fast det är den enda sorgligt. versionen som har klockspel som jag minns i alla fall. Men det här är en jullåt. Tomten kommer och man får tårar i. Ja, det Ja. är inte bra det här. Men Curse tomten, Santa. Ja, men vad tycker du om låten då? jag tycker om Blå. Alltså jag tycker ju om den här. Men det kan ju dels bero på, precis som du sa, att det är en person som jag tycker ganska bra om, som har varit med och skrivit den. Och så finns det en person till. Men nu stoppar vi här. Ja, Bara för att Vinnie Consano, alias Vinnie Vincent har skrivit Ja. en låt. Det betyder ju inte att låten är bra. vet du vad? Men det var Ja. det precis. Ja. Ja, han ligger nära mig om hjärtat. Och då tycker du automatiskt att... Vad är det för... Det Du, sa jag inte. Bernt har trampat i det här träsket där alla poddar hamnar till slut. När de hamnar för nära källan. Ja. De blir kompis med Eric Singer och allt Eric Singer gör är bra. Ja. Och Bruce Kulick gillar dem, allt är bra. Bernt, vad håller på att hända? han är vän med han är ju med i Vinnie Vincents privata klubb. Där. Det som ni måste nu tänka på, det är att Vinnie spelade in en demo med sitt dåvarande band Warrior. Ja. Jag vill att vi lyssnar på den och så kommer vi tillbaka. Kom ihåg vad vi är i tankebanorna. Så Är det lyssnar samma vi. låt det här? Ja. You left me here alone. I guess I'll never see the light. You turn another stone. He makes your arms alright. Another wavelength thing. Somehow it brings you more. I know tonight for sure. I'll see those tears. The damage they do. Breaking my heart with those tears. Will I cry over you? Can we make a new start of all the girls I've got on my knees? You're the only one who could bring me to these tears. Ja, det var ju en typisk Vinnie-ballad. Ja, och så är det en demo det här också, måste ni komma ihåg. de är ganska lika. Ja, men Ja, men den var ju mer 80-talssunkig Ja. tycker jag. Ja. Men ska vi Men- lyssna på den sista varianten nu, den vi ändå hade här nu då? jag vill bara flika in Ja. att den första Ja. vi lyssnade på, den känns som man sitter i en soffa. Nej, en fåtölj. Det känns som att man sitter i en fåtölj och så omsluter sig den här låten kring dig ungefär som en fin och bra fåtölj. Medan Vindens version, den är mer så här, den är lite, en sån här lite obekväm stol som man sitter på. Det är skönt en stund och så bara, nej, jag tror faktiskt inte det. Jag ska nog ha en fåtölj i alla fall. Så att nu får vi se om den tredje versionen, som då är... Vilka Ja. konstiga känslor du har ibland när du beskriver. För det finns då, Omsluten. ja, det finns en tredje version. som Ja, det är jag- den som är hitten. Ja, och då undrar jag, är det en stol som är obekväm? Är det en fåtölj som är jättemysig som omsluter den? Eller är det någonting annat? Det är hitten. Ja, jag är beredd. Ska vi se här. No Breaks. Det låter 84. Vad kom ut 84? Nice. Ett fint år. Då Och där- spelar vi den här där nu var, då. ja, och där var Nu jag... kommer, ja. ja. Nu kommer John Waits Tears. Kommer han? You left me here alone. I guess I'll never see the light. You turned another stone, and he makes your
Ja. Samma låt, Och men väldigt olika. Jag skulle säga att det här är en fåtölj från Jysk. En sån där som Jaha. är Oj. som ser fin ut. Och så köper man den och så tar man hem den. Och så sätter man sig i den och så visar det sig att den där sköna stoppningen, den var ju stenhård. Den vill inte jag sitta i. Då måste vi säga så här för att inte just ska bli arga. Det finns fina produkter hos Jysk. Om man lägger tillräckligt mycket pengar så finns det bra. Precis. Ja, så du tyckte inte den där var bra? Jag vet inte var jag hade köpt Peter Criss fåtölj någonstans. Det har jag inte riktigt kommit på. Vart du lite chockad ut den där versionen, Bernt? Ja, den är kantigare och sämre än vad jag hade trott. Jag skulle nog säga versionerna Warriors, väldigt typisk 80-talsballad alla Vinnie Vincent. Du har ju där That Time of My Year, Time of the Year. Åt det hållet. Den är bättre, den låten. I John Waits version så vart det typisk poplåt alla Billy Idol, fast han har inte har röstresurserna i låten riktigt, tycker jag. Jag tycker också att... Kanske skulle ha varit lite skitigare röst för honom. Och Ja, jag tyckte den där sista versionen vi hörde, det känns ju som att han vill rocka till den lite grann, men klarar inte riktigt av det. Nej, för att han har gjort kända låtar, så att han är ju jätteduktig sångare, men inte på den där låten. Det låter mesigt. Ja, men sen de tar ju mycket från demon som Vinnie Vincent har gjort, om man tänker melodier så där är ju väldigt men om man ska säga Peter Criss-låten som vi då ska på något sätt utvärdera här, så tycker jag att nu måste jag göra Bernt besviken, men här tycker jag nog är en av de tråkigaste låtarna på den här skivan. Egentligen det enda jag tycker är roligt är att han tar en låt av Vinnie Vincent. Det tycker jag är jättekul att han tar en låt av Vinnie Vincent som har en sån tydlig Kiss-koppling. Men i övrigt så tycker jag att det är en här dussin-ballad som man har hört väldigt många gånger och tillför ingenting, och Peter Criss får inte riktigt utrymme att briljera med sin röst heller, så att det här tycker jag var en tråkig uppföljning på den där bra första låten. Men klockspelet då? Ja, det var ju lite kul. Men... det hjälper ju ingenting. Det är ju helheten, Bernt. Är det så varken det är klockspel eller vad man spelar för på bjällror eller vad, det måste ju finnas någon vits med låten. Men den sista versionen vi lyssnade på, den med John Waits, det lät ju som att de hade haft klockspel, men att de hade liksom dragit ner och så. Den är lite för poppig för klockspel, tror jag. Men jag tyckte din version där att det här kanske är en jullåt. Den här skulle man kunna sätta in på alla sina jullistor, och då man skulle svälja den här så kommer det bli så här, barnen kommer fråga sig, men snälla Bernt, kan du inte sätta på den där Tears med Peter Criss? Den är så fin på julafton. Det finns inga bra jullåtar. Den enda bra jullåten det är ju Tommy Körberg och Helga natt. Den enda som är något att höra. Sen behöver man inga fler. Du ska hitta andra jullåtar än någon som har spelat, så kan också vara jul. Jag tyckte det var julkänsla, och nu när jag har hört de här andra versionerna, jag har aldrig tänkt på att det var just det mot att det fanns där, och den här andra killen, den var lite för mycket typisk 80-talspop, tråkig, och hans röst kom inte till rätta för han har en otrolig pipa, den här vad heter han? John Waite, han har en bra pipa, så den kommer inte till rätta där. Då vinner faktiskt Peter Criss den där matchen. Utav dem. Men det betyder fortfarande inte att det är en bra låt, för du har haft, det är en jullåt och det spelar man bara på jul. Jag ska lägga den här i min nödiga list. Ja, men då går vi på nästa då, så att vi kom fram att det var lite jul över Tears, och så går vi på Move On Over. Ja. Julen är slut och nyårsafton nalkas, och nu är det lite mer party, hoppas vi då. Det är party. Är ni beredda? Ja. Är det party? Ja, vi får se.
känner Rick sig som Cooper. Gary Cooper. Ja. Var det Det- en referens på den tiden? Det är ju inte... 82, Ja. Gary Cooper, är det en referens överhuvudtaget? Gary Cooper, han dog väl i slutet på 60-talet. Ja, är det Han någon var ju- referens där? Han var ju dödsstor på 40-talet. Han var en av alla de här Ja. stora farbröderna. Ska jag Cowboy. börja med den här boogie-rockande katten som svingar till det med svansen? Men det hjälper ju inte. Det här är ju lågbudget Elton. Ja, de som är Elton John, alltså lågbudget Elton John, om man säger hela namn. Nej, det var inte min typ. Nej, move on over skulle jag säga. Vi flyttar oss till nästa låt, men ni ska ju få säga vad ni tycker också. Jag kan göra lite snabbt också. Jag tycker inte heller det var någon höjdare. Jag anar kanske att en Hammond-orgel där och piano. Ganska roliga gnuggande elgitarrer där och sen kör han en sån här galopperande gitarr som Steve Harris brukar köra basen i Iron Maiden eller Europe ofta brukar köra. Det är lite mysigt. Sen textmässigt ska jag säga att det är ingen hit det där och när han börjar referera till Gary Cooper känns ju ytterst det märkligt vi för mig i kommer alla ihåg. fall. Ja, det är ju det man kommer att komma ihåg och Gary Cooper, vad jag kommer ihåg var ju någon västernhjälte. Jajamän. Med pickadoller och allting. Ja, och han har ju många kopplingar. Han säger CC Driver någon gång också. Hade inte Elvis någon låt som hette CC Driver? Visst sa han det? Ja. Och sen är det ju ett parti där som är väldigt likt den här gamla arbetarvisan. Hit the road, Jack. Don't you come back No more, no just det. more, no Det- more, det- no more. Där har han tryckt till där också. Så det, Det är ju snott rakt av. ja, det är i stort sett snort rakt av. Så det är lite märkliga referenser i ett hopkok här, i ett mishmash. Gitarrsolo tycker jag är ganska skönt i den här låten. Men det är inget... Den här skivan har gått i butiken idag. Ja, Så just mina det. kunder har fått höra den här skivan. Ja, Allihopa. Jag har haft den på tv och tutat och satt på repeat hela tiden. Och de bara, men ska du inte byta? Nej. Det är det här som gäller idag. Nej, så jag skulle säga jag tycker den är bättre än Tears-låten, men inte samma kvalitet som första låten. Ja, då tycker jag att Tears var bättre. Jag Ja. tycker tvärtom på den. Ja. Och så kommer Bernt som alldeles lyrisk här. Jag har en fråga till Daniel. För du, Daniel, har tidigare lyckats hitta kopplingar i låtar som vi andra tänker att, ja, när du säger det så. Jag kommer ihåg Vinnie Vincent-låtar, även en del Peter Criss-låtar där du liksom har fått ihop en helhet. Jag tror att det var Out of Control, så det började med att först fick jag kicken från bandet, sen fick jag kicken ifrån mitt äktenskap och så fortsatte så där hela plattan igenom. Kommer jag ihåg rätt? Ja, det stämmer. Ja, finns det en sån grej här också som inte vi har tänkt på? Jag tycker den här tycker jag känns spretigare, men vill man verkligen söka budskap så är det väl Jag är tillbaka som är det tydliga på den här skivan. Alltså, Look who's back in town, Move on over. Jag tror nog inte att den här har någon... Nej, inte lika tydligt. Inte någon så här revansch att han ska berätta att han är det och det är det. Och det beror ju också säkert mycket på att han har inte varit, jag tror inte han har varit så involverad i texterna och byggandet av låtarna som man kanske var då i större utsträckning på Out of Control. Han har bara lagt till ett I, eller Gary Cooper. Ja, han har säkert haft en del att göra med texterna, det tror jag. Det känns Ja, det är ju Peter Criss och Vinnie Poncia som har gjort den. Och ja, för han brukar ju ha sådana här konstiga referenser. Det var ju någonting på förra plattan också som han sjöng låter sen kom en tjej in. Alltså han kan ju bara, det händer märkliga saker som är svårt att förstå. Den här referensen till Gary Cooper är lite sådär... Men är inte den här låten lite Vinnie Poncia över? När han har samarbetat med Peter Criss så blir det lite åt det här hållet. Kan vara så. Det här lite Elton John-stuket. Vet ni vad? Jag vet att det här brukar Marco gilla. Ja. Jättemycket. Det finns en koppling till en Sparks-låt. Ja, så är det den Sparks nu är. Ja. Du lyssnar inte på några andra. De släpper en ny skiva snart, Bernt. Ja, det... Jag fick en pling på Spotify. Vet du vad jag har gjort? Nej. Jag har anmält mig till mitt första, det här är första någonsin, a listening party på deras nya platta Mad. Vad stolt du ser ut. Ja,
Ska du livestreama från det då? Jag har aldrig fått vara med på till exempel en sån här spelfest för någon Kiss-skiva. Men vill de ha med dig? Du kan ju bara stå och sitta där och himla med ögonen och alltihopa det här. Ja, det får vi se. Vi får se om de spelar in det eller inte. Ja, okej. Vi får se. Ja. Men det finns en, jag kommer inte ihåg vad låten heter nu, men det finns en koppling i alla fall till Gary Cooper. Jag måste fan ta reda på det här. Vi får lägga det till extra materialet sen. Ja. Men eftersom jag inte fått chans att tycka så mycket och ni tror att jag tycker den här är fantastiskt bra, så har ni helt rätt. Jag tycker att det är en god rockkänsla. Och den här skivan har så in i helvete mycket elpianon och skit. Jag har aldrig gillat elpianon, för jag tycker det är sånt där som man tar till på en scen med någon hyfsad sångerska eller sångare. Och så är det någon nisse som sitter och spelar på elpiano. Och jag vill bara slänga ut dem. Det är ungefär som en spikpiano. Fast jag måste nog säga det här, Bernt, att jag tror du ljuger för dig själv. För när elpiano är med, då brukar du gå igång på det där. Ja, jag sa förr sa jag. Något i ditt innersta går igång på elpiano, för du blir alldeles till det utan när det är med sånt här. Ja, men det här var förr. Det är det. Ja, det var förr. Förr, man måste höra. Du är mognare nu, du är som ett gammalt årgångsvin nu, okej. Surt och jävligt. Ja, precis. Exakt. Och sen, och jag tycker liksom att det här är så här move on. Alltså det här är bra. Så där basigt var det fan. Nej, men i mitt huvud så var det. Men det som jag sitter och tänker på, det är ju, och det var någon som stoppade det här i mitt huvud. Det kan ha varit Daniel för ett tag sedan, eller någon annan. Ni får väl se vem som får ta cred för det här. Och det är det att Peter Criss har aldrig skrivit en låt färdig själv. Någonsin. Nej. Utan, och ska man lyssna på hans förra fru, hon som hade skrivit den här checkarboken, så stämmer det. Det har han aldrig gjort. Ja. Och det är lite nedsättande, så jag är lite nyfiken. Är han så här som är svår att slutföra projekt? Eller? Nej, men överlag har han ju svårt. Det är som när man har de här halvsega eleverna i skolan som knappt kan få ur sig någonting. Har du sett, det finns ju något brev som han har skrivit som går att läsa på nätet. Han kan ju inte stava, punkt tycker han är onödigt och lite sådana där saker. Alltså jag tror han är en grav dyslektiker om jag skulle göra en professionell analys av honom. Och det har ju, då är det ju svårt. Nej, det är ju sanningen. Och då är det ju svårt för honom att prestera textmässigt om du knappt kan liksom skriva kompletta meningar. Det är tur att du inte är på Kiss FAQ nu i alla fall. När du säger det. Här får du säga. Här törs jag säga det. Och det är på svenska, de förstår inte. Nej. Jo, men det gör de. Vi textar ju de här. Ja, men det kommer bli något annat ord för dyslektiker. Den har svårt att tolka sådana ord. Men det här påminner ju mig om, det finns ju en bok, eller det är en bokserie som är utgiven som saknar punkt överhuvudtaget. Jag tror att den första heter När jag for hem från Bror eller något i den stilen. Tyckte du den var skön att läsa då, eller? Den är lite... Nej, det finns ju en funktion med punkt. Ja, men det är kanske att man ska själv tycka när det blir en punkt. Ja, men tidigare fanns ju han som skrev Stream of Consciousness var ju poppis där något år när de skrev, där man bara skriver ner sina tankar. Utan, man vill inte att punkter och komman som ska hämma känslan. Och lite så tror jag Peter Criss kan vara, att man bara skriver ner liksom. Ja. Nu ska vi inte vara avundsjuka, ska vi gå vidare? Avundsjuka? Jag var inga avundsjuka, det kommer ju Yellow Sky här. Okej. Ja, det är så här långsökt. Det var en koppling här. Det var en övergång. Övergång. Ja. Så kallad P3-övergång. Ja, ska vi gå till Yellow Sky med som John Lennon har skrivit? Ja. Det är en fin låt. Så att nu får vi se. Vem är bäst? Vem är bäst? Han eller John Lennon? Ja, vi ska se. Ja. I didn't
sky. Och vi låter Bernt börja. Fick du bestämma när det var slut? Ja, jag tycker det räcker. Jag kan börja så sätter jag tonen för den låten. Att jätteonödig. Den hade inte behövt vara på skiva. Han sjunger bra, men det här jävla skramlandet. Ja, men pianot i början. Det är ju som barnverkstan. Vi ska spela in en låt, barn. Ja, jag vill stå på kakburken. Ja. Nej, det här funkar inte för Nej, mig. men i början. En jättevacker sång förstörs med jävla plåtskramlande barn. Och det här är yrkesmusiker. Vad hade de tagit? Jazzpuder igen eller? Nej, det är usch. Försöker du säga hemskt. Onödigt. Ja. Försöker du säga att de har rökt jazztobak? Ja, jazztobak. Fast jag säger jazzpuder. Men nej, jag tycker... Tänk att det här var B-sidan på singeln. Ja. Fast man ska ju sätta på B-sidan ska man alltid sätta så här chockerande verk förstås. Och det är ju ett chockerande verk. Nej, det här är ingenting. Ni får lyfta upp den hur mycket ni vill nu. Varsågod. Men Marco, det här är lite grann som när Sweet gjorde singlar. De hade ju ett avtal med Nicky Chinn och Chapman att de skulle alltid vara på A-sidan. Och så hade de avtalat sig fram att på B-sidan fick de slänga vad fan som helst. Och det gjorde att många gånger så var Sweets B-sidor mycket, mycket bättre. För det var de här tuffa, hårda låtarna. De låg där. Och den här kanske inte är tuff och hård. Nej, det var det jag tänkte. Hur ska det gå till det här nu då? Det här är skönt Elton John-piano i början. Och sen så har han lite skrovligare röst än vad John Lennon har. Nej, kallar du det för? Så där dåligt har Elton John aldrig spelat. Han kan vara hur hög eller full. Så där dåligt skulle aldrig Elton John låta. Ben and the Jets från Goodbye Yellow Brick Road. Nej, aldrig så där. Nej. Han kan sitt instrument. Okej då. Daniel, Alltså, du är så sen så full. Men tyckte du om låten? Du tyckte om den? Ja, det gör jag faktiskt. Oj. Ja, men jag tycker det är roligt att Peter Criss gör en hommage till Beatles som första Kiss-medlem. Eftersom de alltid refererar till Beatles som en av sina stora influenser. Det gör de ju allihop egentligen. Så det tycker jag är ett bra val av honom. Senare gjorde ju Kiss en låt på, eller Kiss, det var väl Eric Singer och Gene och Paul som gjorde en låt till en Paul McCartney-tributskiva. Men det var långt senare på 2000-talet. Venus and Mars. Den är skitbra, den tycker jag om. Så det är kul. Och Ace hade ju någon låt på någon av de här Origins-skivorna också. Men det är också långt senare. Så det tycker jag var bra. Att han liksom visar var han kommer ifrån och att det var bra. Men sen tycker jag ju att han kunde ha valt en vassare låt. Det finns ju en låtskatt som är sanslöst stor. Ja. Jag förstår inte varför han valde den här, om han nu valde den själv. Men det passar ju bra in med hans persona. Alltså han är ju lite han är ju jealous. Nej, då kan han ha tagit... Ja, men alltså han är ju av... Ja. Generellt så är det ett tema som kommer som är tydligt på alla hans skivor och i många intervjuer med andra som har jobbat med honom, att han är lite så här nästan lite bitter vad jag känner. Jag känner inte Peter Criss, men han har ju genom åren haft en tendens att vara lite bitter och sådär. Nu verkar det ordna upp sig på gamla dagar, men nej, det här tycker jag är lite sockersött och sirap och lite segt, så att ingen hit. Den här är väl på samma nivå som den där Vinnie Vincent-låten. Den ligger ganska lågt för mig tyvärr. Men han kanske ska ha tolkat Help istället. Ja, något lite rivigare. Ska vi lyssna på originalversionen? Nej, det ska vi inte. Nej, alla har hört Yellow Sky. Alla vet hur den låter. Vet man inte det får man skämmas. Den är ju lite obskyr, ska jag säga. Tycker du det? Ja. Är det Brian Ferrys version som är mer känd i sådana fall? Kanske. Det finns ju minst 400 inspelningar av de här. Så att det är alltså jag skulle vilja ha hört någon rivig låt. When I saw her standing there eller någonting sånt där, lite rivigare liksom. Det tror jag han hade kunnat gått lust. Den här är ju så här långsam på pianot. Nej, jag vet inte. Och sen när barnverkstan är med. Nej, fy fan. Jag tyckte det var fel val. Det kanske är de här jävla hjälptrummisarna som är med där då. Och vad hette de där jävlarna? Michael Brown och Dennis Conner, gästtrummor. De är nog gästar med kastrullerna där. Nej, men en fin tip of the hat till John Lennon, men inte mer än det tycker jag.
Jag tror John Lennon vänder sig. Det är lite Yoko Ono-stuk i det här då. Nej, så illa är det inte. Jo, fan, hon är ju ännu värre. Fan. Ja, hon är ju värre. Hon är... Det finns ett jätteroligt klipp när de spelar tillsammans med han rocklegenden Chuck Berry. Är det Chuck Berry? Ja, det är en... Jag tror att det är det han som spelar Johnny B. Good. Ja. Ja. Då är Yoko Ono där. Och man ser på Chuck Berrys. Vad är det här för någonting? Nej, hon var ju helt crazy. Ja, och jag säger samma sak om det här. Jag skulle ha himlat med ögonen. Vad är det här för någonting? Nu går vi på någonting bättre. Destiny, ödet här nu. Nu Bernt. Men vänta. Här har vi det. Flytta på dig. Jag är en svartsjuk kille. Ja. Och det här är ditt öde. Eller? Jaha, nu ska du leka P3 här. Nej. Okej, det var spännande. Men det här är... Ja, vi får se vad vi tycker. Nu kör vi. You knew I was a singer, a child of radio. Nights are from the dream you had a long, long time ago. Before I ever saw your face, I knew you by sight. And when we came together, it was destiny in the night. Destiny in the night. Destiny in the night. Destiny in the night. When we touch and I hold you tight. Destiny in the night. When we kiss and it feels so right. Ja, Bernt, du får börja här nu. Ja, men Du tack ser ska du ha. du ser så glad ut där Ja. och får börja här. Till att börja med så är det som så här att en av låtförfattarna heter Charlie Midnight. Bara det tycker jag är ett häftigt jävla namn. Och eftersom jag älskar så här mystiska kopplingar så är det så här. Han är kompis med Dan Hartman. Vem är Dan Hartman också kompis med? Jo, Vinnie Vincent. Och Charlie Midnight har skrivit en låt på Pauls soloalbum It's Not Me. Och nu du Daniel, ta fram din Rocky 4 för nu ska vi åka här. Hanna ska vi låta på den också. Jajamän. Så Säger Daniel på en gång. Nu vart det en hyllad skiva. Nu vart den här låten på en helt annan så nivå. tycker ni att det här är riktig åka av som jag tycker att det är. Då kan det finnas skäl till det. Då kanske det är därför jag tycker att det är lite mer filmmusik över det här. Det kan ju vara så. Ja, så här typisk 80-tals soundtrack. Sant Elmos Fire eller något sånt här liknande. Och sen, Benatar. sen är det 2 stycken nissar till som har skrivit den här och det är Cash Money och Jeff Schoen. Ja. Jag vet ingenting om dem för jag fastnade totalt för han Charlie Midnight. Ja, Midnighten. Okay. det är bra Daniel, fram med den, upp med den. Men Så. tycker du om låten då? Ja, för fan. Det här är rock. Nej men den här, den kanske till och med skulle hålla lite längre fram nu. Det är Under rock, Rocky men den är lite mesig. Ja, frågan det. Jag tycker den kryddar inte till det riktigt. Den blir lite för mycket slager i refrängen. Då kommer den här slaget roll. Då är Kikki där på besök i studion igen alltså. Jag hade hoppats att de hade sparkat ut henne, men hon är här och spökar lite. Ja. Är det lack eller läder vi snackar om eller är det spandex? Ja, det är spandex. Hon hade så här spandex. Men för jag fick den här känslan av typisk 80-tals soundtrack på film. Att det är ungefär här att den funkar på en film, men den funkar inte som en låt tycker jag. Den säger ingenting igen. Men till film hade den funkat. Som du har ju den här Sant Elmos Fire, där har du massor Ja, den är bra. det är en bra låt som massor med meslåtar. Ja, det är Det här är sån här som passar till mes-soundtracket. Ja. Där.
barbandet spelar någon låt där, Destiny och rock'n'roll eller sånt där. Så att jag tycker att det har jag elak här nu. Vad fint att jag fick avsluta det som jag hade att säga. Det var trevligt av dig, Marco. Ja, säg det. Jag vill också lägga till att när man lyssnar på den här, ibland så får man en känsla av olika städer. Som till exempel ifall man lyssnar på Gershwin-låtar. Och då tänker jag alltid på New York. Nästan allting som Gershwin har gjort. Men den här har en känsla av Los Angeles. Jag har aldrig varit i Los Angeles. Men det är Los Angeles-känsla ut den här. Ja, men det är det som jag tror att om jag hade åkt dit så hade jag känt det här för den stan. Ja. Okej. Ja, då, du får ha den känslan fast jag får ingen. Det ska vara lite mer hår på huvudet då i sådana fall tycker jag. Här Marco, titta. Ja, du har klippt den här nu. Vad tycker Daniel om den här då? Ja, men jag tycker det är en rätt rivig discolåt med piano och elgitarrer. Ja, du stoppar in diskon du hela tiden. Ja, jag tycker det är mycket disco på den här skivan. Jag gillar refrängen, den sätter sig. In the night. Alltså, det påminner om någonting annat men jag kan inte riktigt placera. Jag känner igen det från någonting, liksom den här refrängen. Men sen gillar jag också den här ganska freewheelande elgitarren som går igenom hela låten. Gitarristen, han lägger in lite små grejer hela tiden. Det tycker jag var en skön detalj. Bryggan där innehåller några sådana här effekter som inte har klarat the test of time riktigt. Det är något märkliga, som man även kan höra på Dynasty med Kiss. Alltså sådana här märkliga. Det här är ju när keyboarden och de här grejerna gör sitt intåg så att de har inte riktigt det här låter häftigt men sen låter det inte häftigt några år senare. Det är tidsbundet. Men rivet gitarriff och sen tycker jag också en sak som jag gillar den där bryggan är att Peter Criss gör ett skrik som jag aldrig har hört honom göra. Det är typ ett stön. Alltså i full kraft. Det får ni gå in och lyssna på. Så det tyckte jag var härligt att höra honom. Ett stön i full kraft. Det var skönt att höra. Den som vill höra Peter Criss stöna så ska gå man till bryggan där eller sticket. Ja. Men och sen om man kollar liksom på texten och vad det handlar om så känns det lite som Peter Criss variant av I was made for loving och försöka skapa en sån här disco låt som kan spelas ute på klubbarna och så är det sån här härligt kärlekstema. Fast han är inte med på credden överhuvudtaget på den här. Nej, men det känns som att det är den formen på låten att man vill skapa någonting som kan spelas på klubbarna och att det är lite så här vi kommer att liksom få ihop det. Som I was made for loving ju också. Eller det kan ju vara ett beställningsjobb. Ja, så kan det vara. Men det känns som att man har riktat in sig mot en liten lagom rökare som kan spela så folk kan shaka lös och sen kan de gå till de lite mörkare delarna av klubben och fortsätta där. Då ska vi gå på nästa då. Det är Some kind of Hurricane. Och då är det Russ Ballard som har gjort den här låten. Ja. Och det är en drivande rocklåt enligt många. Men originalversionen finns från 77 med honom. Och var en singel i Storbritannien, visste ni det? Va? Vänta nu. Originallåten. Some kind of Hurricane. Ja, heter den inte lite annorlunda? Jag visste inte om det, men heter det Some kind of Hurricane? Some kinda Hurricane eller säger man kind of Hurricane. Men det förvånar mig inte eftersom Russ Ballard är en otroligt duktig och produktiv låtskrivare som har skrivit låtar till hur mycket artister som helst genom åren. Ace Frehley? Jajamän. Eller Ace Frehley tog låt. Kiss tog en låt. Ja. I alla fall. Ska vi spela den nu? Kan man få avsluta meningen? Ja, avsluta meningen. Ja, men det var trevligt. Tack. Jo. Men det som är grejen då, anser jag, med Russ Ballard är att han skriver så in i helvete mycket bra låtar. Han ger bort alla bra låtarna och så sparar han de dåliga själv. Och det tycker jag är så märkligt. Det kanske beror på att han har inte rösten för det och hoppas att det ska men är det inte lite så också att ibland har han ju släppt låtarna själv och det är ingen som bryr sig. Sen säljer de dem till någon artist och då exploderar de. New York Groove är precis typiskt en sån. God Gave Rock'n'Roll, jag vet inte om det var någon hit från dem själv, men den var ju nummer 4 i Storbritannien för Kiss. Är du redo nu då, Bernt? Ja, nu är jag färdig.
Tack. Nu du kan. Då lyssnar vi på den då. She walked to the door, can't believe what I saw. All of the room stood still. That look on her face, a smile out of place. The cat moving in for the kill. Oh, what a hit she made. Oh, what a game she played. Yeah. Some kind of hurricane. Some kind of hurricane. Some kind of hurricane. Some kind of hurricane. Ja, där har vi hört en rockig låt. Fick vi inte höra mer? Här var det ju... Det räcker. Vilket jävla drag det var. Ja, men det är drag i låten, men den tar sig ingenstans. Det är ingen riktig hurricane, det där är inte. En hurricane ska ju göra skada och bråka och ställa till det ordentligt. Här, det bara maler på lite. Här är en liten sån här svensk hurricane. Det händer inte så mycket. Den blåser förbi och några träd faller åt sidan. Lyfter inga hus eller någonting. Så att det finns väl någonting, men jag tycker inte den rockar loss. Den bara maler på hela tiden. Ja, men det är ju tråkigt. Ja, jag tycker det är tråkigt. Men ni tycker tvärtom, ser på er båda. Ni är på en helt annan linje där. Nej, tycker ni Daniel. samma som jag för en gångs skull? Ja, men jag tycker ju att det är ju lite häftigt att han försöker, inte vet jag, härma Ace och ta in den här Russ Ballard och få en hit som Ace fick 78. Men det som jag tycker, det som jag tog med mig från den här låten, det var att det påminner mig väldigt mycket om ett hårdrocksband som egentligen slog igenom på slutet av 70 och början på 80. Det påminner om deras gitarrspel väldigt mycket. Och det är ju faktiskt det kanske tuffaste bandet vi har nämnt i den här avsnittet. Det är Judas Priest. Jag tycker det här gitarriffet känns väldigt Judas Priest-aktigt. Och jag gillar ju Judas Priest. Så jag måste nog säga Då får vi tänka 2 gitarrer samtidigt ska spela. Ja, och det skulle ju vara då det skulle ultimate. det bli Ja, visst. Judas Ja. Priest-aktigt då. Men jag kan tänka mig Rob Halford skrika någonting till det här riffet. Det skulle kunna bli riktigt kul. Men Peter Criss gör ett bra jobb här också, tycker jag. Så att det här är nog en låt som jag tycker är rätt bra. Ja. Vad tycker Bernt? Jag tycker det här är vad jag tycker. Det här är ju samkande. Men du tycker om den här låten? Ja, nej, men jag tycker att för det första så är det här en riktig Russ Ballard-låt. Alltså så som vi minns Russ Ballard från sent 70-tal, tidigt 80-tal. Ja, det här ska vara från 77. Ja, då han liksom bara kryddar iväg. Men däremot kan man ju säga att Russ Ballard, han är ju ute och turnerar nu. Jag såg att han var en sväng genom Tyskland faktiskt. Let Me Rock You. Det är också Russ Ballard som har gjort den där. Jajamensan. Tror ni att den är lika bra då, eller? Nej. Nej, nej. Då sätter vi på den. Jag vet att han inte är lika bra. Nej, du ska inte vara negativ. Det kommer lite överraskning, kan jag berätta till dig om det ensam. Ja. Ja, nu kör vi. Let me rock you. Let me rock you. If you're alone and you need someone to tell your troubles to, pick up the phone and I'll run to you.
Me Rock You, det där var en bra... Den kommer ju användas som en titel på vår Vi spanar på skivbörsa-serien, för den var ju riktigt rolig tycker jag. Ja, Men då så. det är ju ingen dunderhit. Den är rolig, men ingen dunderhit. Den kunde ha varit med på Grisfilmen där, Let Me Rock You, när raggarna står där och är lite tuffa. Men, gillar du alltså? Ja, men det är för att det är gubberock. Det är till våra neandertalargener den tilltalar oss och sånt här. Så att det är det, vi får sen nostalgitrick. Menar du att det här är lite som de här hockeylåtarna? Typ som Kiss har ju några sådana här. Och sen finns det ju de här som du brukar få höra när du är på hockeymatcher. Jag är inte intresserad av sport. Men, Det är jag. Den här typen av låtar hör man aldrig på någon Jag tänkte hockeymatch. fråga, när var du var på hockeyband? det kan jag ärligt... 60-talet? 70. Ja. Men jag har faktiskt blivit bjuden på en VM-match. Jag tror det var 1983. Sverige-Kanada. Och då spelar de absolut inte det här. Nej, det Nej, var mera nej. Queen då. Ja, och Harry, eller Rock Like a Hurricane och Ajabaja snicka Det får man ju säga, hockeymatcher är en av de sista utposterna för bra musik ofta. Det är mycket hårdrock och gamla klassiska. Det är Welcome to the Jungle och I was made for loving you och den typen av låtar. Så att det är fint. Den här låten kommer aldrig att spelas i en hockeyrink, ever. Så det kan du vara lugn för, Bernt. Möjligen någon division 4-matcher nere i Stockholm mellan de två jönsarlag, men ingen som har någon tanke kommer att spela den här låten. Och jag fattar inte varför de gjorde den här låten. Det här sjungandet i början, det kanske var tufft 58 när Elvis hade inne några och sjöng lite i bakgrunden för att man inte hade så många instrument. Men vad fasiken, använd instrumenten och spela någonting. Det här är ju bedrövligt. Det känns som någon halvsvag slager som kanske... Det jag fick mig att tänka på, det var någon sån där halvdålig låt av Lasse Holm, om ni kommer ihåg honom. Han gjorde ju en del bra bitar, men många så här lite halvfjantiga låtar. Någonting sånt tycker jag. Ja, men så när du ändå har slagerkopplingen där, det är det här bandet som Bernt älskar. De här pojkarna från Göteborg som är lite yngre, men nu är de gamla. Arvingarna. Ja, Arvingalåt är det. Ja, det är lite så. Jo, det är Arvingarna på Mellor. Jo då, Bernt. Det är den koppling vi får. Arvingar. Ja, Bernt. Nej tack, inte Arvingarna. Det kan jag säga. Inte Arvingarna och inte Herreys. Blixtar och dunder, magiska under. Nej, Herreys var ju bra. Du gillar den här låten, Bernt? Ja, jag gör ju det. Jaha, den här gillar jag. Bernt har blivit gammal. Nu har vi konstaterat det. Bernt har blivit gammal. Nej, men jag tycker om... För det första så är det titelspåret på den här plattan. Och då måste man göra någonting extra. Så att... För det första så säger man till Russ Ballard att gör nu någonting bra som får heta Let Me Rock You. Absolut, säger Russ Ballard. Jag gör en doo-wop-låt. Det gör jag. Okej. Och så gör han ett extra sväng i den. Fast den här låten har varit i hans samling rätt så länge. Sen 58 då, eller? Ja. Lite åt det hållet. Nej, inte sen 58. Men fortsätt du, Bernt, så ska jag leta fram en variant. Nej, egentligen så... Jag hade inte så mycket att säga, men att jag tycker om doo-wop. Du tycker om den där? Och sen finns det en helhet, för att allting är ju ett Peter Criss-album. Och det här är då spår, nu ska vi se här. Det här är spår 2 på sidan 2. Den första, vi brukar ju prata om det här, man ska kunna vika ihop skivan. Och det betyder ju att den sista låten på sida 1, det var ju Destiny. Det var ju så här bara, Och så vänder man på skivan och så är det jävla rökare då med Some kind of Hurricane. Och sen så är det dags... Jävla rökare, det var lite rökigt. Det var lite rökigt. Och sen så blir det lite sådär mysigt så här. Du gick igång på det där, Bernt. Det märks du lite lycklig. Det sprätter lite i kroppen på det där. Men ska vi höra hur den lät 1980? Största det. Med The Candidate. Är det samma låt då? Det är samma låt och det här var en stor hit i England en gång i tiden. Oj! Ja, nu lyssnar vi på den. Ja.
kom som en chock för det. Jag tycker det var ju till och med ännu sämre. Ja, det kan jag hålla med om att det var inte. Nej, men tyvärr, Bernt var inne lite grann på det här med låtplaceringen på skivor. Och det är ju alltid farligt mot slutet på sida 2 har vi märkt på de här skivorna vi har lyssnat på. Ja. Men vi kan ju gå till en väldigt älskad skiva i Sverige och det är ju Animalize. Där har du ju While the City Sleeps och Murder in High Hill som avrundar. Lite bedrövliga kanske, men genomarbetade spår som inte riktigt kanske håller mot att du ska aldrig kunna öppna någon skiva mer. Och den här låten tycker jag är lite sådär, vad är det frågan om? Alltså, Är det Peter Criss eller discohitten nu igen? han måste ha fått någon rabatt här på Russell Ballad-sånger. Alltså köp 2 så får du 3. Och så Eller så var det, du får den här på köpet. Ja, jag tror det. Cykel på köpet. Cykel på köpet. Du får Let Me Rock You på köpet. Ja, det är en jättebra titel. Jag tycker det var... I och för sig, titeln är ju inget fel på. Nej, det låter, inget men det är ju fel. inte det här man förväntar mig. Jag förväntar mig kanske någonting, men nu är ju det här jag. Den här Jag tänkte, passar ihop med Let Me omslaget. Entertain You av han Robbie Williams. Lite åt det Ja, och men lite det är en helt rökare. annan sak. Ja, men lite mer fart. Ja, det här är ju inte en sån. Det här är ju inte Let Me Rock You, det här är ju Let Me Do You. Men det här ska ju passa med skivomslaget nu. Då är man Let Me Rock You, det är Vet du på vad, Marco? duschen. Den där kommer ju aldrig att trilla ur mitt huvud i alla fall. Och det är ditt fel. Discoversionen. Ja, det där är ditt fel, Marco. Fy fan, det Ja, men kommer vad ska ligga... jag göra om det finns ett Ja, original? det var inte bra. Men vet du vad jag tyckte han skulle ha gjort? Nu vet jag inte när den kom, men jag minns ju att du som slager och ABBA-fan, Bernt Månsson, så släppte ju Anne-Frid Lyngstad en superbra låt skriven av Russ Ballard 1982. Vilken var det? Den kan jag gå och hämta. Är det den här I know. Something is going on? Ja, Just tänk det. om man hade gjort den istället. Fan, Och producerad. Fan, den var producerad på samma sätt. Vem producerade den förresten? Ja, det Han vet hade jag. kunnat göra en 50-talare av den. Var det möjligtvis trummisen i Genesis, Phil Collins? Ja, det var det. Jaha. Ja, Phil Collins. Tänk, alltså en sån, om man ska plocka några Russ Ballard-låtar, det finns ju bra låtar. Varför tar han den här? Men nu går vi till, nu har vi blivit tråkiga, det har blivit tråkigt och Ja, nu- måligt, så att nu kommer första dagen av regn istället då. First day in the rain. Kör vi istället här nu, så nu lättar vi upp alltihop. Thought came to mind, broke it through today. Thought came to mind, got something to convey. Now what I'm feeling is the same old as the first day in the rain. Didn't have much time. The time we had was good. We didn't waste no time. We felt everything we could. Now what I'm feeling is the same old as the first day in the rain. In the rain. Cutting magazines in search of fashion fall. Well, I would like it to be as it's always been. Jag har varit i New York. Jag har varit i Central Park efter att det har regnat. Så känns det när man lyssnar på den låten nu. Det är samma känsla som att gå där i Central Park precis efter att det har kommit till regnskur. Och det tycker jag är fint. Sen tycker jag också att det är fint att personen som har skrivit den här är en gitarrist som heter Sean Stevens. Som är nära förbunden med Billy Idol. Och Billy Steve Idol... Stevens, heter han inte Steve Stevens? Ja, var det Steve Stevens? Ja, Steve det var, Stevens. ja. Ja. Och Billy Idol i sin tur, han hade ju Kiss manager Bill O'Coin som sin... Det ser vart jag är på väg någonstans. Och de här två, Stevens och Billy Idol, de var ju nominerade till att få med i den här
spännande klubben som även Kiss är medlemmar i. Ja, Hall of Fame Rock. Jajamän. De var nominerade de här två 2024 och 2025. Jag är osäker på om de kommer in, för ett jävla liv om vilka som valdes in, för det var för lite rock och för mycket rap. Okej. Ja. Men Varför valdes rap in i... Ja, det behöver vi inte ta här, men det... Outcast, ja, men det kan du få fundera på. Det var ju konstigt. Det är okej, ja. De skulle ha valt in de här pojkarna istället. Men det är en annan historia för ett annat samtal. Jag var nog ganska klar där. Men vad gillade du låten då? Men jag tycker den är mysig, den är skön. Alltså, precis när det har regnat och det här. Han fick ju den här låten utav Steve Stevens på ett villkor, att han får spela gitarrsolo. Och det har ju inte Jag tyckte det var rätt val. Annars fick han inte använda låten. Nej, men Steve Stevens gör ett bra gitarrsolo. Ja, men han är ju en bra gitarrist. Ja. Och det är ju bra. Men annars är det ju sävligt och segt rakt igenom. Ingen dynamik. Ja, men det är ju ingen dynamik i den låten. Det är ju som att du för när du har hört Chris för en dålig ballad. Ja, jag tycker faktiskt det. Alltså, nu får vi ju säga, du vet inte vad jag har sagt, men det kan man ju säga om alla låtar. Peter Criss sjunger ju väldigt bra. Ja, men han kan men inte hjälpa här. upp det. För det är ingen dynamik. Har du hört första 30 sekunderna? Det är som samma 30 sekunder genom hela smörjan liksom. Ja. Så att den är seg. Den här ska jag nog utse till sämsta låten på hela skivan för mig. Den är tråkig. Är det något klockspel de har i början där? Vad heter det du drar på när det ska vara lite romantikt? Som hänger, är det klockspel? Ja, de här som hänger så drar... Ja, de där. Det var det. Plingelingarna. Ja, de brukar alltid vara med i Melodifestivalen, så får de ringa på en låt. Som så ska det var ju lite roligt att man fick höra dem, men sen är det ju segare än sirap. Jag vet. 1975 i Stockholm. Vinnarna var Dingedong med vilket band? Har ingen aning. De avslutade alltsammans med såna här att de drog längs med den här vrp. Ja, och då filmade kameran det. Ja, och så slog det är de den bilden jag har i huvudet. Och sen så slog de sönder en sån här julgranskula. Varför de gjorde det vet jag inte. Bandet heter Teach In, för er som inte har hunnit med att tänka. Teach In, har aldrig hört talas om. Är riktig succé. Okay. 1975 i alla fall. Ja. Då, var du klar, Daniel? Ja. Om jag säger så här, jag håller med Daniel till punkt och pricka. Det är totalt värdelöst. Och han har ju sjungit om regn på sitt album. I can't stop the rain. Ja, den är ju på Oscars-nominerad. Ja, i jämförelse. Det här är ju så här Tomato Rotten film. Ja. Den passar på den. Den där, och andra, det är en Oscarslåt för Faskotta jämfört med den här. Jättedålig. Jag vet inte om det är Peter Criss sånginsats som inte är den bästa. Det tror inte det som ställer till det. Det är någonting som inte får... Nej, usch. Eller en låt som bara blev över. Ja. Ingen dynamik. Han skulle ha skitit i den här Steve Stevens-låten helt och hållet. Han skulle ha gett den till Billy Idol. Herregud vad det skulle ha låtit då. Feels Like Heaven, det blir spännande. Ja, nu får vi höra. Är ni redo för Gene här nu då? Okej. Är det sex eller vad är det för någonting? Det är sex det är och klart våld. det. Det är alltid sex och våld med Gene. Inte med Peter Criss har ju också sagt sex. Ja. Han har en del grymma. Nu kör vi här. Oj. Stop you burning like no other man.
det var mycket Gene-referenser. Jaha. Ja. Så att det... Men med lite mer tryck och dynamik och Om jag får börja här nu så säger jag så att det är väldigt typiskt Gene-sound. Jag har lyssnat på Volten här för ett tag sedan. För jag tänkte att vi ska nog börja göra en podd så småningom med de andra pojkarna om Volten där vi går igenom skiva för skiva. Bara för skojs skull och diskuterar dem. Och det är mycket sånt här gitarriffande på den. Att han har fastnat i en viss typ utav grejer. Och så ibland får han lyckoträffar och gör bra låtar. Men det är mycket som låter lika. Och jag vet inte... Nu tycker jag Peter Criss röst inte är tillräckligt stark för den här låten. Han låter lite för svag. För långt borta. I mixen. Han skulle ha varit lite mer tydlig. För att gitarrerna tar över för mycket tycker jag. Det här repeterande gitarren som jag tycker är tråkig efter ett tag. Men som låt, ingenting märkvärdigt. Det är mellanmjölk. Det funkar, men det är inte någonting nej, Bernt, du kommer aldrig lyssna på den där låten om mer efter den här spaningen. Jo, det... Nej, varsågod. Ja. För det första, jag tycker väldigt mycket om den här låten. Det är bra drag i den. Och sen råkar det vara en semanslåt, men det skiter jag i. För att å ena sidan så är jag lite ledsen för att det inte var med, att det inte fick plats på Pictures of the Night, men den skulle varit med på Elder. Det är en Elder-låt. Okay. Elder Sessions. Aha. Ja, det är väl egentligen när de funderar på att göra någonting inför det Elder så skräpar de alltid och börjar på det Elder. Ja, men då är det ifrån den här jättehårda plattan som jag har pratat om. Det här är väl från den tiden som vi har, vad heter han? Roger. Han har ju försökt nämna det när vi haft ordet fritt, så brukar jag ju ta fram den här tiden innan det Elder, låtarna som man skrotade. Ja, precis. Ja, men det här är nog en sån. Jag kan tycka som sagt att den här versionen tycker jag är bra. Det är bra riv i Peters röst. Det är, Steve Lukather har ju fått riffa loss här ordentligt och så vidare. Och så tycker jag om kören. Kön. Gillar kön. Ja. Det är kön i låten. Ja. Feels like heaven. Mycket kön där ska ni Brukar veta. kännas som himlen. Ja, men frågan är Gene Simmons. Han hade den först, för det är han som har skrivit den. Ja. Hur lät hans versioner? Ja, så den det finns bara nu. på hans versioner. Men Daniel måste få berätta först här. Ja, annars kan man ju höra på slutet av Genes version, då sjunger han ju extremt snuskiga grejer och han håller inte tillbaka överhuvudtaget. Det har man tack och lov tagit bort i den här versionen. Nej, men jag har en fäbless för lite enformiga gitarriffande låtar. Och den här faller ju in i den kategorin. Till exempel som Satisfaction av Rolling Stones eller vad heter den där då, med Ted Nugent. Vad heter den där? Stranglehold. Nej, det är inte... Nej, men det jag försöker säga att jag gillar ofta när du har ett tydligt gitarriff. Satisfaction, Stranglehold och den här fina Feel Like Heaven. så att nej, men det är ett skönt riff som Gene har försökt sälja in på olika sätt och göra olika versioner av, och det har väl aldrig riktigt blivit särskilt bra. Det här är väl den mest lyckade versionen som jag har hört. Det Peter Criss. Ja, nej, men jag tycker ändå det finns någonting i den här låten, så att jag tycker den är över snittet på den här skivan, så jag ska nog säga att och sen är det roligt att de använder lite gammal Gene-skåpmat. Jag har fått med Winners gamla skåpmat och Genes gamla skåpmat och Russ Ballards gamla skåp. Alltså han samlar på sig en del. Det är gammalt skit som kommer fram. Egentligen är det väl lite så att han har plockat in mycket. Men jag tycker det är skönt att det finns en officiell utgåva med en Gene Simmons-låt sjungen av Peter Criss. Det är det enda jag kommer på. Men eftersom det är gammal skåpmat från andra, börjar han tveka på sig själv här? Ska jag bara gissa, ska jag killgissa, så tror jag att de har kommit överens. Du ska släppa en skiva. Ja, men jag kan ju inte skriva och sånt där. Nej, men då säger Vinnie Pons, jag fixar låtar. Du fokuserar på att sjunga.
här har du låtarna, vad tycker du om dem? Ja, jag kan ju ändra lite den här och ändra. Ja, men det blir bra, nu kör vi. Ja, okej. Och så Det är min gissning. Och så tar han bort Gene Simmons. Ja, det är jätteporrigt i slutet på den där Det saknar originalversionen. jag. Det måste ju vara Är det jättebra. den delen vi måste lyssna på istället för början? Ja, jag minns det var någonting om... Ja, jag vet inte, för- Han beskriver blygdläppar som pissflabs och det är allt möjligt här för mig. Vad är det du säger? Ja, så är det. Vilken Åh, tur att det inte här var... Det ska vi inte lyssna på då. Men vi kan ju säga att det här Feel Like Heaven, det är ju ett Penny Lane-demo, så att det är den här Roger-teorin. Ja. De här demosarna precis där som han har varit in och harvat i den här när vi hade Ordet är fritt. Då drog han ju upp den där, han hade ju någon Ace-låt och den här är ju samma veva. De här som varit ratade. Och demon är 6 minuter och 17 sekunder och Peter Criss variant är 3 minuter och 43 sekunder. Så de, Ja, men Oj. det är alltså 3 Men minuter snusk. hittar du den? Lyssna där på... Jag har för mig att ja, det är mot slutet. den är ju officiellt släppt på Creatures of the Night. Men kan de ha tagit med den där versionen när han säger alla de Ja, där vi kan ju grejerna? titta, vi kan höra. Det tror jag inte. För Ska det är vi mest... titta? Ska vi lyssna? I can make your heart pound and you can feel it beat. I can make the earthquake under your feet. I can start you burning like no other man. I can make you feel like heaven, yes I can. When you feel my arms around you, don't you hesitate. Make up your mind, before it's too late. I can whet your appetites, I can give you love, I can guess what's on your mind, what you're thinking of. I can be so serious, love you through the night. You're gonna love the things you never thought you might. Feel like heaven, let me make you feel like heaven. Only I can make you feel like heaven. Ja, vi kan ju säga att det där var ju en demon med socker i sängen som kom på slutet. Så att det... Ja... Jag vet inte vems version var bäst egentligen. Jag gillar Peter Criss version bättre faktiskt. Den är lite lugnare i alla fall. Den är inte Ja, men rakt på. den är mer genomarbetad. Ja, den är Av lite förklarliga skäl. genomtänkt kanske. Att man behöver inte gå rakt på rödbetan. Det går ju ibland också. Kalla oss i kalsongen, är det det du säger, Mark? Ja, nej, det är lite mer att man går på knappen på en gång utan att fundera på vad han säger. Oj. Så att det... Jeans röst är ju den är ju häftig och den passar ju till så här hans typ av låtar som är mycket snusk och Fits Like a Glow och allt det här. Det här är ju ungefär i samma veva. Är det bara sånt han kunde sjunga om? Den här Burn Bitch Burn och Fits Like a Glow? Du, vad handlar de låtarna om egentligen? Jag har hört det så länge. Fits Like a Glow? Ja, och Burn Bitch Burn. Ja, just det. Ja, det är ju Det kan här du fundera att man kör så det ryker. Jaha. Ja, sen får du ha parallell till vad du vill. För att jag kan inte säga mer för då kommer jag för att vad du är snuskig. Så jag säger ingenting mer. Du kör så det ryker, säger vi istället. Men ja, vad kan vi säga? Peter Criss variant är väl lite mer rumsren i alla fall. Lite bättre genomarbetad. Jeans är ju... Ja, det är mycket bas i den. Det är häftigt basliren. Ja, det är kul. Det kan vi säga. Men ska vi gå till det första då som kanske var inspiration till Bad Boys-turnén? Ja, just det. Ja. Oj, vilka Ja. övergångar. Ja, vilka övergångar. Vi börjar bli proffs på det. P3 nästa. Då kommer det Bad Boys här. I met a lady dressed in black. She sure looked strange.
Ja, det där var ju en snäll bad boy tyckte jag. Alltså. Den är lite smågullig den tycker jag. Ja, den är ju inte någon farlig. Det är ju ingenting häftigt. Det var ju inget Ace-Frehley överhuvudtaget i den där. Jag vill droppa en bomb där. Alltså det här, för mig är ju det här den överlägset bästa låten på hela skivan. Tycker du det? Den sista låten som de har begravt här har ju det bästa groovet av någon av låtarna. Alltså jag diggar den här stenhårt. Du har koskälla, du har tonartshöjning, du har en skön avtoning. Jag gillar refrängen. Du har ett groove i låten. Du har ett skönt groove i låten som påminner en aning om min favoritlåt från Kiss sista skiva, Monster, som sjöngs av Eric Singer. Och det var den här All for the Love of Rock'n'Roll eller vad den hette. Ja, det har du ju rätt. Jag vill säga lite snarlikt. Ja, det är lite Nu när som du säger lite det, rock. ja. Ja, så att den här och den får man känna samma sak som den här låten gjorde på Out of Control som jag tyckte var så bra. Det var också sån här liksom There's nothing better than you. There's nothing better than Ja, me. favoriten. Ja, men alltså det är på samma, jag vet inte vad det är, men det är samma våglängd på något sätt som gör att det tänder till inom mig och att den här Är det låten inte det tycker jag här, är skitbängig. Så att Lite glada överlägset. rock'n'rollen. Glada Ja, rock'n'roll. ja, men det är liksom så här, jag vet inte vad man ska kategorisera det som, men gladrock. Och sen samtidigt är det lite, jag förstår inte riktigt texten vad det handlar om, men för han ska ju ut på klubb, jag förstår. Ja, han ska inte vara en bad boy på klubben. Nej, och man får ju se upp. Alltså, don't go where the bad boys go if you can't fight. Så man ska ta det lite lugnt, akta sig vart man tar vägen. Och sen ska de till något ställe som heter Ruby, vad jag förstår. Och sen visar det sig att den här tjejen som leder honom till Ruby är Ruby. Ja. Och då blir det jätteläskigt. För han säger så här, hon knuffade mig genom dörren och det var eldsflammor överallt. Och sen sa hon, I try to warn you boy, 'cause Ruby is my name. Ja, det är... Jag fattar inte vad det handlar om. Men, Ja, men det är de här paliga pojkarna. men jag tror han blir vilseledd av den här tjejen han följer med och blir då ledd till något. Det spelar inte så stor roll vad den handlar om, utan det är ju en kanonlåt här som ska ha haft en bättre placering på skivan. Jag gillar verkligen den här låten. Jag skulle ge den här bästa betyget på hela skivan. Skulle du, Daniel, skicka den här till Mello kanske? Om den inte redan var utgiven? Ja, det skulle kunna funka där. Det skulle kunna funka som en mellolåt. 70-tals-mello, den tiden är förbi. Bernt. Ja, man kan ju ändra på den lite, men jag gillar det groovet i den här som jag gillar så bra. Då är det en Arvingarna-låt i sådana fall. Men jag vet inte, om du spelar upp, om du ska göra så Marco, om du spelar upp den här All for the Love of Rock'n'Roll. Vi kan lyssna på den. Jag har inte tänkt på det. Vi lyssnar så men ser det var vi det om vi hittar någonting där. Jag kände någon koppling. Ja, vi lyssnar. Yeah, yeah. I was just another child growing wild in the city, just getting by on a dream. I was thinking life was gonna be so pretty, it was pretty mean. Yeah. I hit the road having no expectations, just leaving where I'd been. I didn't care about the fame or the money. Show me a place to play and I'm gonna go, 'cause it's all for the love of rock and roll. Hear my music in the air and I'm losing control. I don't care what you heard, I don't care what you're told, 'cause it's all for the love of rock and roll. Ja. Tänk om vi hade hört den där i Dalhalla istället för Beck. Folk hade kanske inte förstått det, men jag hade varit jättelycklig. Jag tycker det är en bra låt. Ja, det är skithärligt. Jag gillade den på Monster när den kom faktiskt. Så att det... Jag hör en annan grej som får mig dels att tänka på Hard Woman. Ja. Men jag hör inte Eric Singer, jag hör Rod Stewart i den här låten. Och jag Ja, men Erik Singer är också lite åt Rod Stewart-hållet. Precis. Ja. Och jag för mig, med risk för att jag blandar ihop låtar och minns fel, skrev inte Paul, för det är väl Paul? Ja, Paul Stanley skrev Erik Singer-låten. Ja. Ja, det också. Men att Hard Woman
var inte den skriven till Rod Den Stewart? var tänkt till Rod Stewart, Ja, men han tack. ratade den och tyckte att den var lite för mesig. Ja, och då tog de den själva och gav den till Ja. Peter. Ja, tack. Och ja, det finns ju många referenser, men du gillar också låten eller Bad Boys då? Gillar du den? Ja, Bernt? alltså, pratar du med mig? Vad trevligt. Ja. Ja, men det här är bra grejer. Allting det här. Ja. Så att Men det är ju glad rock'n'roll tycker jag. Så att det, Nej, men den här... men jag tycker texten är lite konstig, för det är ingen bad boy feeling tycker jag inte riktigt. Nej. Då hade de kunnat sno den här Erik Singers, men det visste ju de inte då. Men hade de gjort en tidsresa så hade de snott den där och All for the love och rock'n'roll och fått till en Ja, men bättre titel. det handlar ju inte om att vara en bad boy, utan det handlar ju om att akta sig för farligheter. Jo, det- Och se upp och för så det handlar om är ju egentligen en wimp, känns det som. Han följer med den här tjejen och så lurar hon in honom på något ställe. Och så i refrängen säger de, akta dig för de farliga killarna om ni inte kan slåss. Du menar att han är en vimp där alltså? Ja, Fegis. ja, men eller en vanlig kille ska jag säga, som alla oss andra. Han är här som har trasiga glasögon och, Ja. och tejpat i mitten och allt det här och sånt där. Ja, bra låt. vad ska man säga? Det är en glad låt, det är inget fel på låten. Den är ju bättre än många andra låtar, det kan man ju säga lätt. Den slår ju Feels Like Heaven, First Day in Rain, absolut och sånt här. Så att det är helt okej låt tycker jag. Ja, Man men kan det lyssna. är intressant det där vad som gör att en låt slår an hos en. Det är svårt att sätta fingret på det, men det här är en sån där låt som jag verkligen gillar. Av något, direkt jag hörde refrängen bara satt den. Precis som den där på förra Autocontrol eller All for the Love and Rock'n'Roll-låt. Jag gillar direkt. Av någon anledning. Är det arrangemanget som gör det? Kan det vara så? Ja, men det är det. För du har ju den här Let Me Rock You. Hade man inte gjort den här 50-tals inspirerade grejen och gjort en lite mer 80-talsrockig så hade det nog blivit bättre. Då hade nog Daniel sagt någonting helt annat. Men drar man fram de här 50-talsvibbarna då blir det inte... Nej, då vart ju Daniel... Nej, man kan inte börja så ens en gång. Så att det... Jag vill dra en till parallell till filmindustrin. För att när det gäller filmindustrin, vi pratar om det här med pengar, hur mycket det kostar att göra en film och hur mycket de drar in. Jag är jätteförtjust i inspelningsreportage, hur man har gjort en film, hur man har gjort för att få till vissa grejer och sånt där. Och jag saknar så mycket att det inte finns samma sak i musikbranschen. Det finns ju en del, typ de här jättekända stora plattorna, typ som Queen 2. Ja, de som har spelat in jättemycket, då säger man vad det har kostat. Många miljoner de har sålt och sådär. Där finns det, men i sådana här fall, när det finns så lite dokumentation ute. Det finns säkert dokumenterat alla kostnader, men man vill inte prata om. Nej. Och det är det som är så märkligt med musikbranschen, att det är verkligen så här, vad är det man säger, lådan men med. det är väl inte konstigt. Vem vill Du vill ha en sån här sportreferens? sportreferens, du vill ha en sån här sportreferens, Bernt, även om du inte är någon sportkille, men i NHL är det officiella löner. I SHL, den alltså högsta ligan i Sverige, då är det inte officiella löner. Så du föredrar det här att allt ska synas. Vad tjänar de? Ja, men det är politiken som kommer fram där. Nej, men jag tycker att Så det du är kan intressant. skatta in pengarna där. Ja. Det Ska rätt vara rätt. det får ju nog Trump göra i så fall. Ja. Men det var sista låten. Var det slut? Vi är färdiga med albumet. Med Peter Criss andra soloalbum. Eller tredje soloalbum hur man tittar. Men jag räknar det här som andra soloalbum. Det är en slutplädering på den här skivan. Och nu sitter vi med helt andra kläder bara för att Va? det var lite problem när vi spelade in sist. Så precis när vi hade kommit igång och var varma i kläderna så bröts alltihopa upp i Umeå och han fick skicka SOS att nu finns det inget nät, nu är det kört. Vi har lyssnat färdigt på Let Me Rock You, va? Nu håller jag på att säga Out of Control, för det var det som Jag trodde du skulle säga Let Me Know. Det var jag trodde du skulle säga. Vi skulle säga det att Let Me Rock You vart ju ingen större succé. Utom i ett land. Vart en succé? Jag vet! Men det vet ni också. Jag vet också. Ja, Daniel, vad var det för land? Det var Var det Norge. Norge? Ja. Vilken placering kom den på då? 20 någonting. Ja, 29 21. va? 29, och hur länge låg den där på topplistan? 2 veckor. Peresi, vad duktiga ni är. Ja, vi och ni har är läst pålästa. på. Ja. För det här hann vi spela in sist innan du försvann. Ja. Så att
Det fick ingen annan framgång någon annanstans, tyvärr. Eller vad ska man säga, varför var det ingen succé tror ni? Felet var att ingen förstod hur bra den här skivan var. Och det är så tråkigt, för det fanns inte internet på den här tiden. Internet gör att man kan göra precis som vi gör just nu, att det i 43 år senare berättar om vilka fantastiska skivor det är. Tänk om de hade vetat det då, vilken succé det hade blivit. Ja, men hade vi spelat in det här avsnittet då så hade vi ju sagt vilket jävla juck han släpper gubben. Nej. Jo, vi var inte mogna för det här. På tal om juck förresten, det sa faktiskt Gene Simmons på häromdagen på scenen i Kentucky. Han pratade om juck och dra ut. Det är inte ens jag som är Tänk att du sluskig. alltid kommer ihåg sådana där grejer. Det är alltid fastnat sånt. Men Nej, men jag tänkte 82 kom Ja. den här skivan och då, Japp. om vi tänker på Kiss-läge där så var det ju nere i botten också Ja. Ja. popularitetsmässigt. Och jag tror att det var lite sån här syn på artister som kom från 70-talet rock. Det var liksom dinosaurier. Det fanns inget och du hade ju haft flera stilar emellan egentligen. Efter soloskivan Ja. så hade du ju disco, så hade det gått i graven i stort sett. Och så, hade och du så kom ju alla punk, och så- de här nya vågorna, det new kändes ju wave. jättelänge sedan förmodligen, Ja. sen Peter Men- Criss var i ropet. Ja. Fast det är intressant då att Vinnie Poncha har producerat ett antal utav Kiss-plattor som kanske inte någon tycker om. Om inte tycker... Och man kan säga att de uppskattades inte jättemycket då. Nej. Men de uppskattas idag och sen de yngre fansen, de som inte var med 75, de hittade de plattorna och gillar de plattorna väldigt mycket. Och det finns ju låtar som är bra, men det är ju Kiss som är på väg mot något poppigt. Och det är väl samma som vi kan säga om Peter Criss här, det är ju inte mycket Kiss i det här. Jo, lite grann. Hittar ni någon Kiss-koppling? Gene Simmons och Vinnie Vince. Ja. Ja, men var det Kiss egentligen? Var det, de låtarna var ju inte Kiss överhuvudtaget. Tears och Feels Like Heaven. Ja, Gene Simmons stuk utav Feels Like Heaven är väl så. Och jag kan ju säga att de som har lyssnat här, nu har inte ni fått höra det, men det fanns 2 olika varianter utav den på demo. En från Dynasty Session och en från som kom ut sen på, båda släpptes på den här Creatures of the Night-boxen. Den ena kallas för Penny Lane demo och den ena kallas originaldemo. Marco, är det någonting som skiljer mot slutet på de här låtarna? Jag vill inte lyssna så långt för jag tänkte jag ska inte höra på det här snusket överhuvudtaget. Det ska vi inte höra. Ja, det finns ju en ökänd version där Gene Simmons pratar om diverse saker mot slutet. Men ja, Det kan är man väl hitta sånt vad här man vill. som man får lära sig i biologin i 6:an i Sverige. Lite grann så. Ja. Men den här skivan är ju ett misslyckande då. Är det ett misslyckande idag då? Jag skulle säga att det som är ett misslyckande idag är att den inte finns strömmande mer än på, vad kommer vi fram till? Peter Criss offentliga... Ja, på YouTube-kanalen Ja. finns den. Där finns den. Men det finns liksom inte att strömma för pengar ens. Nej, och du kan nej. inte köpa den digitalt heller. Det är så Men det gick märkligt. att köpa den på Ginsa. Ja. 139 kronor. Ja. Den Gratis. Umeås stora stolthetssponsor Ginsa. Nossebro tror jag det ligger i. Vart nu det är. Nossebro. Men Ja. de sponsrar Umeås alla köpare där. De hade den för 139 eller Jag tror det. 149. Ja, Det var bra pris. Jag var inne och tittade på den faktiskt och tänkte, ska man klicka där? Daniel har kanske lurat mig här nu. Men sen hann Jag har lurat. jag hann hejda mig lite där. Men Marco, det var inte som så att även fast det har gått några dagar sedan vi gjorde den inspelningen, har du glömt att du faktiskt berömde många av låtarna? jag vet att jag berömde, men nu så pratar vi kommer ju här nu, att den fick kritik i press, där den kallas för skitalbum, töntigt, mjukisrock, rock, slisk, kokainskräp. Nej. Och det är recensioner från olika ställen då. Och den här covern på Yellow Sky, det var ingenting att diskutera. Varför gör man det? Han fick mycket skit för den. Så det här albumet gick bara iväg och så fick jag höra utav vårt orakel, för jag hade oraklet i en annan fråga här igår, och då frågade jag honom där, släpptes den här verkligen bara i USA? Eller ute i världen, internationellt och inte, japp, för att Casablanca ville bli av med fanskapet. Men då var det ju det här som vi pratade om, nämligen att
Kiss-relaterade grejer stod inte högt i kurs. Nej, och Casablanca ville bli av med Peter Criss för att han var inte mycket att höra för, och de var väl besvikna på hans förra skiva, kan jag tänka mig. Som inte vi Kiss-fans förstod överhuvudtaget. 80, idag 20, när gjorde vi den? 2024 förra året. Då förstod vi den lite bättre. Ja. Men det har ju gått ett antal år. Men då undrar jag så här, Daniel och Marco. Är det vi som har förändrats eller har skivan förändrats? Nej, det är eller vi vad? som har förändrats. Skivan är ju detsamma. Det är ju ett tidsdokument från 82. Det har inte hänt någonting med skivan sedan dess. Är det möjligtvis så här? Jag testar den här tanken på er bara. När jag var liten så tyckte min pappa om 2 saker. Country och jazz. Country, det är fortfarande inte bra, så att jag är väl inte tillräckligt gammal. Jazz, när jag var liten, tyckte jag inte heller om. Idag, om jag får höra Ella Fitzgerald från Stockholms konserthus 1963 när jag var 2 år, om jag får höra den idag, men då blir jag glad. Vad placerar ni den här plattan? Först tar vi placeringen utav de Peter Criss-album vi har hört. Hur menar du då? Ska vi ranka Peter Criss? Out of Control, Cat One och nu kommer den här Let Me Rock You. Hur placerar du dem? Bernt vill inte placera så. Nej, jag vill inte ha någon placering. Ja, men man kan ju prata om den, vad du tycker är bra jämfört med de andra. Jag tycker den här plattan personligen är ett mellansteg mellan de två. Jag skulle vilja... Om jag säger så här, det fortfarande är det att han tar ett lugnare kapitel, men han har ju inte själv gjort några låtar på den här överhuvudtaget. Han har varit med och skrivit en, om jag minns rätt. Ja, en har varit, och det vet vi ju alltid hur det är med det där. Det är Move On Over med Vinnie Poncia och Peter Criss, det är de enda. Men jag är skeptisk för att han har inte varit med på de andra. Det finns den här Bad Boys, där har han också varit med. Och så att det är 2 låtar, resten är inte hans överhuvudtaget. Och mycket här har vi gammal skåpmat. Russ Ballards låtar är alla gamla. Demosar från hans tid. Some Kind of Hurricane har jag haft tid och tittade på söndag kväll efter den. Och jag hittade en singel. Men den finns inte på YouTube eller någonting. Och den var inte från 77 som det stod här. Den var från 74. Men sen finns det en låt som heter Woman Like Hurricane. En platta som man har gjort, men det är inte den låten. Nej. Men det här, jag är inte ett dugg förvånad, för att väldigt mycket av den musiken som kom under de här åren, tidigt 70-tal fram till 75, 76, 77, det var ju innan man började bygga album av singlarna, för det var ju singlar i första hand. Och de här finns bara strömmande om de hamnade på en sån här Greatest Hits-platta, eller om de hamnade på Music from the 70s eller någonting sånt. För det är 6 låtar av 10. Men som album så är det rökt. Ja, men 6 av 10, det är mycket. Det är mycket. Absolut. Om man säger så. Så att jag skulle nog säga det är ett mellanting mellan de 2, för den här Cat Plus One, den är ju väldigt mycket mer rockigare. Det är Cat Plus One, jag tror att du kombinerar Freelys skiva och... Heter det inte Cat Plus One? Inte Cat plus. One, ja. Cat One, så var det. Fan, du gjorde tack. Det var fel utav mig. Han är fin, Daniel, som faktiskt rättar oss. Så att vi inte... Ja, Cat One. Jag tycker den är mycket, mycket hårdare, men den är ju samtidigt att den speglar sin nutid. Men den här skivan speglar inte sin nutid, för att vi vet ju alla vad som kom 82. Du tänker Creeps of the Night? Ja. Och vad gör du som Kiss-fan när den här Creatures of the Night kom? Du lyssnar på Iron Maiden eller någonting? Ja, men lyssnar du på den här skivan överhuvudtaget? Nej, den har inte någon. Nej, den har ingen chans mot den. Nej, men jag skrev samma sak som du var inne på. Det är ju en ganska lat skiva, får man väl ändå säga. Eller jag vet inte. Men det här är en sån här... Om vi går tillbaka till det här med jazz. Jazz ska du ha hörlurar och antingen sitta i en sköna fåtölj. Kanske läsa din sköna bok samtidigt. Men jag tycker att den här förtjänar sån här uppmärksamhet. Det är ingenting som du bara slänger på och dammsuger till, enligt mig. Okej. Ja, men jag måste ändå vidhålla att det är en liten lat skiva. Eller
det är också så att Casablanca har plöjt ner en hel del pengar i den här, eftersom det är ju externa låtskrivare och det är ju inte vilka som helst heller man har plockat in. Och man har ju satsat hårt på producenter, var säkert inte så billig heller. Nej. Så att man har ju lagt en del pengar här och sen gör man ingenting med skivan. Sen det är det lite synd. Det är ju mycket skåpmalt, det är ju mycket covers. Men jag tycker ändå att det är snyggt paketerat och det finns en röd tråd genom albumet. Och det har väl ändå haft både på Cat One och på Out of Control att det är som en feeling. Cat One, då försökte han ju rocka till det. Out of Control var ju ännu mer utpräglat en röd tråd. Det var nästan som att läsa en bok med liksom en ark av händelseförlopp. Men jag gillar den här skivan ganska bra ändå, får jag ändå lov att säga. Vi kunde ju ha lagt in extra spår nu på om man börjar strömma den här Budweiser-reklamen han gjorde. Jag gillar den mer än Cat One. Jag tycker Cat One kändes forcerad och inte riktigt Peter Criss. Det är jag lite orolig nu när de säger att han ska göra en hårdrocksskiva när han är typ 100 bast. Den är inte lika bra som Out of Control tycker jag, så att den hamnar där mitt emellan. Out of Control tycker jag kändes mer planerad, att man hade en tanke. Eftersom det är så mycket andra men det finns ju rökare och jag berättade till Alex Bergdahl där att vi i Let Me Know-gänget här, vi som tittar på skivor, vi har hittat Peter Criss. Vet du vad han svarade? Nej. Äntligen, säger han. Och så men skrev han själv där så roligt att den här skivan och så var det Creatures of the Night här för mig, fick han på en kassett. Och det plöjde han hela tiden. Därför älskar han den här skivan också. För det var hans lilla Alex som fick lyssna på de här. Och han skickade en bild där han sitter med bandet. Vill du placera den i alla fall så pass högt? Och hur kommer den Peter Criss-skivorna? Men om du jämför med de andra skivorna där då slår den väl i alla fall, jag vet ju, en drös med skivor du har slagit. Ja, den slår ju i alla fall Second Sighting. Den slår ju Asshole, Gene Simmons. Den slår ju Bruce Kulicks Audio Dog. Han sjunger lite för dåligt. Den slår nog... om jag inte den är ganska jämn nivå med Vinnie Vincents skiva. Jag tycker Vinnie Vincent har många bra låtar, men det är ju så mycket som stör på de skivorna. Så någonstans där, och kanske jämnhöjd med Eric Carrs den här demoskivan. Där någonstans ska jag lägga den. Men den når ju inte upp till Out of Control, Live to Win och Freeless. Nej. Jag kan hålla med dig att det är ungefär... Någonstans där. Något bättre som är en färdig produkt tycker jag vad Eric Carr är. Men Eric Carr-låtarna hade potential, men vi vet ju inte riktigt. Nej. Så att den är under Out of Control tycker jag. Den är inte lika skön som den, men det finns godbitar. Som när jag satte på den första gången så den här Let It Go. Frostlåten. Ja, Frostlåten. Det är din favorit där alltså. Den vart ju direkt så här, shit, det var inte så dåligt det här. Men sen åker det ner lite så här för varenda. Sen så hörde jag på en annan podd som heter Kiss FAQ där ni pratade Peter Criss och hans kommande skiva här då. Och då pratade du om den här skivan. Du hyllade Bad Boys väldigt mycket. Det är en skön låt och de såg lite chock. Okej. Jag tror inte de kommer ihåg vilken låt det var. För de såg ut som de måste lyssna på låten. Jag lovar en sak. Inget av dem har lyssnat på den plattan på 40 år. Nej, men de kommer säkert gå dit och lyssna för att Daniel hyllade den Bad Boy-låten så himla mycket. Den är bra, den är bra. Att, och jag har lyssnat lite mer på den efter vi hade poddat och den är helt okej. Så den börjar bra och slutar bra och sen är det en liten berg- och dalbana däremellan om man säger så. Med vissa favoriter som Bernt gillade Let Me Rock You och sånt här 50-talsstilen där. Ja, skulle du ta med den här till en öde ö då, Bernt? Det är ju ditt val. Nej, det är fortfarande Hotter than Hell som får följa. Ja, den får inte. Ja, men utan soloalbumen alltså. Ja, det där har jag ingen uppfattning om. Vad feg du har blivit, Bernt. Men har den något bestående kultarv, den här skivan? Marco, tänk nu på en sak. Ja. Är det som så att ju högre upp i hierarkin man kommer, desto försiktigare ska man vara. Och det är ju så här att våra poddar är numera textade på vilket språk som helst. Är du rädd att Peter Criss ska lyssna på det här? Man ska ju vara ärlig i sina recensioner. Är du en sån här falskt fan?
som klappar efter kind. Nej, det där var inte bra, Bernt. Vi på Let Me Know är fristående. Ja, det är ju styrkan. Är det därför vi textar på tyska också? Japp. Så att alla vet vad vi tycker. Nej, men alla har vi varit i bekantskapskretsar där folk har kommit ganska nära någon medlem i bandet. Och då förändras hur de Ja, pratar. det är farligt, Bernt. Det är farligt det där. Och nu har ju Bernt varit ute och intervjuat en del sådana här i yttre kretsarna av Kiss-gänget här, så att han kanske börjar... Han ska bada med några tillsammans här också, bubbelpool och grejer och sånt här. Det här vet jag absolut ingenting om. Nej, det kan sluta illa. Jag kan varken bekräfta eller dementera det här. Ja, men nästa skiva, det hade vi redan beslutat innan vi började. Har vi? Japp. What the fuck? Alltså på förra inspelningsstunden. Ja, men vad pratar vi om då? Vi pratar om... Ja, men försök inte glömma bort det. Jag kommer ihåg som jag var sugen på, det var ju en Bruce Kulick-skiva. Nej, inte Soul Station, vi va? pratade innan vi började inte Mark St. John. Nej, Peter Criss senaste album. Jaha. Det är den vi ska ta, för han kommer ju med nytt snart. Vänta tag här nu. Marco Rovinen. Menar du att vi ska plöja oss igenom en hel balladskiva? Ja, vi ska försöka förstå den nu. Och nu kanske vi är mogna. För när kom den skivan? Kan det vara 2007? Inte det 16-17 år sedan den kom? Ja, då har det gått så pass många och vi börjar närma oss pensionsålder och allt möjligt. Vi kanske, ja inte Daniel förstås, men vi andra. Marco, är det en investering för pensionen eller är det en investering för passionen? Det är en investering för dig att du ska börja söka jobb, så då lyssnar du på någonting väldigt så här och så kommer du fram till att så här kan jag inte ha det. Nu måste jag hitta ett jobb. Ja, men jag tycker det känns bra då att ha lyssnat på alla Peter Criss-skivorna innan han släpper sin nya och var ganska uppdaterad. Det är inte så många Kiss-fans som har lyssnat på alla de där skivorna det senaste året som vi har gjort, så vi kommer ju verkligen... Så att då vet vi om det är framsteg eller inte. Jajamensan. Ja. Ja, men då blir det den då. Ja, då blir det den. Och på tal om förväntningar inför den nya. Vad har ni för förväntningar? Det har inte jag hört så mycket från Nej, om jag säger så här. Jag skrev en kommentar på... Det kom en tråd på Let Me Rock You. För Bernt hade kastat ut videon där. Jag för mig det vet jag inget om. Nej, då hade du gjort det. Och så kom det kommentarer. Vissa var optimistiska och sa det kan bli en turné med Peter Criss. Och då tänkte jag, men såg du på videon för gusselov? Alltså var ju precis ut som man kunde andas och prata med Julian Gilda. Andas och pratas själv. Ja, så att jag tänkte, nej, det där blir ingen turné. Och jag skrev bara kort så här, jag har absolut inga förväntningar, för jag vill inte ha det på den här skivan. Ja, just det. För jag vill komma dit och så upptäcker jag så här, den var mycket bättre än vad jag hade tänkt mig. Och jag tror att det kommer bbli så, att vi kommer tycka. Och jämfört med skivan som kom där innan, vad hette den? All for One, eller vad heter den? Heter den All for One? Eller inte We Are The One. Det är en annan skiva. Inte We Are The World heller. Nej, och sånt här. Och... Är svenska flaggan med i den där banderollen? Det vet jag inte. Det kommer inte jag ihåg. Ja, du vet, jag kan. Det är lite spännande om det är. Ja. Och sen ska det bli spännande att lyssna. Kan ni någon låt från den skivan på rak arm så här? Det kan inte jag. Nej. Jag tror jag äger den. Och jag har lyssnat på den en gång och sen vart det ingenting mer. Den finns väl inte heller på de vanliga streamingtjänsterna, tror jag. Jo, det har jag för mig att den gör. Vi kan kolla här nu så att ni lyssnare kan följa med oss. Den här är ju lite svår, så att de som inte äger den. Men man kan ju alltid göra så många av våra lyssnare har gjort, att de går och köper skivorna. Ja, det hade du rätt i. Den fanns inte. Nej. Den finns inte strömmande. Nej. Det kunde ni ha frågat mig om, herregud. Men då finns den säkert på YouTube, ska vi se här. Finns den inte där heller så är det ju riktigt illa. Då är det illa. Nu ska vi se. Ja, då får vi fråga våra vänner i Kiss. Ja, då får man fråga. Får vi ta en annan kopia. Nu ska vi se. Peter Criss. Jag vet ju förstås vart den finns. Inte som en officiell utav Peter Criss själv. Han gillade den inte så mycket så att den har han inte släppt officiellt på sin kanal. Det är många andra som har gjort det däremot. Ja. Och sånt här. Den börjar med One for All. Och låt nummer 2 är Space Ace.
Det värsta är att jag har lyssnat på dem för det är så här röda markeringar på dem. Aha, där ser man. Fast vissa är väldigt korta röda markeringar. Jag vet inte vad som har hänt, för den här har gått samma öde till mötes som Let Me Rock You-skivan på Spotify. Båda har legat där tidigare, men de har blivit borta. Ja, det är någonting med några rättigheter som inte vill gå fram eller något sånt. Eller artisten har valt att ta bort dem. Ja. Att han kan inte stå för dem längre. Men vi får väl hoppas att den andra kommer i alla fall sen, den nya. Ja, det tror jag. Ja, ska vi tacka så och gå vidare och tacka för oss och gå vidare i livet? Ni pratade förresten, jag var ju tvungen att titta på Tradera här. Den här skivan som vi har gått igenom, den finns som en USA-utgåva på Tradera. Köp nu, 349 spänn. Alltså du är sugen? Nej, min japanska, jag är så nöjd så. Men det mest vanligaste om man tittar på Peter Criss på Tradera, vet du vad det är? 78-albumet då? Är det värre än så? Boken bakom masken. Ja, alltså boken bakom masken. Jag tycker jag var rätt bra den. Han var så gnällig så jag läste inte klart det. Ja, men du kan läsa de här kapitlen kring Cat One där i mitten på 90-talet. Kommer han över gnälligheten då? Ja, men det är mörkt alltså. Det är riktigt mörkt. Ja, det kan jag tänka mig att det är ett mörkt kapitel. Där innan återföreningen. Ja. Så är han lycklig ett tag och sen blir det piss och pest och senapsgas igen. Ja, han verkar väl som gladast nu nästan, ska jag säga. Ja, jag tror att han är tillfreds med sig själv. Ja. Ja, jag tror det. Och så tackar vi och så syns vi nästa gång med, vad var det, One for All i den här serien. Oh yeah. Och då är vi laddade. Och herregud vad laddade vi är då. Är vi inte det nu? Jag tycker det. Jo. Det är dags att börja lyssna in sig på den där jäkeln. Oh, yes. Det kommer nog ta lång tid. Ha det så bra. Hej då. Hej då.